Kommunfullmäktiges sammanträde öppnat och hälsar kommunfullmäktige medlemmarna välkomna. Vi kan väl konstatera att sammanträdet är lagenligt sammankallat, konstateras och följer namnupprop. Alskog Lasse, Alvik Leo, Andersén Gun, Andersén Sten, Blomqvist Rolf, Boström Kai, Ede Tore, Edström Bo, Eklund Gudrun, Eriksson Roger, Pinnepär Erik, Forsén Lars, Granstorp John, Julfors Torvald, Hell Tarja, Höglund Bosanfit, Kas Gustav, borta tills vidare, Kjellman Ulla, Korkeaho Raimo, Lillqvist Ole, Lillqvist Peter, Lindfors Ralf, Löpär, Mattsson Bo Anders, Nystrand Håkan, Olin Tommy, Pettersson Per Erik, Petsil Bo, Sandberg Henrik från varandet tills vidare, Snellman Johan, Snellman Sixten, Tupeli Aulis, Wikström Mona, Sitra Hauer, Öström Mai och suppleanten Törnqvist Övrigen. Konstaterar då att sammanträdet med hänsyn till antalet närvarande är beslutfört. Paragraf 93, val av två protokollsjusterare, Gun Andersén och Sten Andersén är föreslagna, väljes. Paragraf 94, godkännande av delgeneralplan för centra, del 4 och 5, SC. Diskussion. Diskussionen slut. Konstateras att kommunfullmäktige enhälligt beslutat omfatta kommunstyrelsens förslag. Paragraf 95, godkännande av byggnadsplaner för ytteresse och överesse. Diskussion. Är det? Kanske jag skulle ha fått komprimera historien kring det här planen. Som ni ser så är ju fondväggen fint dekorerad av sällan vi har ett sånt blickfång. Det här har ju varit ett ganska stort jobb för det här planekommittén och vår tjänsteman förstås. Det här, om jag nu delgeneralplanen är ju avklubbad, men om jag det här hastigt nämner lite fakta kring den, är ju det här som är från er sida sett längst till höger, omfattar Esse kommundel cirka 25 000 hektar. Och arbetet med det här delgeneralplan startas i sommaren 92. Från tidigare finns en delgeneralplan för centra för hela kommunen från slutet av 70-talet. Denna har dock mera karaktären av en markanvändningsplan. Men eftersom det kommer att uppgöras generalplaner för byaområden och byggnadsplanerna kommer att förnyas, har det visat sig vara ändamålsenligt att revidera den tidigare uppgjorda planen. För att inte få motsägelsefulla planer, det är nu fråga om revidering av delområdena 4 och 5, det vill säga ytteresse och överesse. Planen är uppgjord att gälla en längre tidsrymd. Den är dimensionerad att svara på olika utvecklingstendenser. Därför ska områdesreserveringarna hellre ses som placeringsorter än som arealmässiga avgränsningar. Viktigt i planen har varit att påvisa lösningar som lägger grunden för en bärkraftig utveckling. Klargöra vilka områden som ska prioriteras för tätbebyggelse, för industri och kompletterande av nuvarande bebyggelse. Skapa en lokalt förankrad översiktsplan för diskussioner och utlåtande till andra myndigheter.
utvisa tilltalande områden för bostadsbebyggelse, avsätta lämpliga fristående områden för industri där en utbyggnad kan ske utan att inkräkta på andra intressen. Särskild vikt har lagts vid att skapa trafiksäkra lösningar, bland annat på så sätt att områden reserverats för starkare utbyggnad på den sida av huvudvägen där skola och annan service finns. Under arbetets gång har diskussioner förts med bland annat Länsstyrelsen och Vägverket. I början av året kallade Länsstyrelsen till ett generalplanemöte på vår begäran. Närvarande vid diskussionen kring planen var förutom Länsstyrelsens och kommunens representanter, representanter från Regionplaneförbundet, Vägverket, Österbottens museum, Lantbruksnäringsdistriktet samt miljöavdelningen. Nuvarande kommunal markägo lämpad för bostäder består av 8 hektar i Slätkulla, 5 hektar i Ytteresse och cirka 2 hektar i södra delen av Överesse, totalt cirka 15 hektar. Antalet obebyggda privata tomter är stort, cirka 30 hektar, varför dessa täcker en stor del av behovet av områden. Bostadsbebyggelsen fördelar sig på 2 huvudkategorier, tätbebyggelseområden och glest bebyggda områden. Vägar har utmärkts både för allmänna och enskilda vägar. En delgeneralplan av första graden som denna medför inget automatiskt på basen av lagar och förordningar förpliktigat förverkligande. Planen utgör en ram för utvecklingen av markanvändningen inom området, men är ingen tidsbunden plan som måste förverkligas inom bestämd tid. Det här var således generalplanen. Och sen kom ju följande ärende byggnadsplanerna. Jag har en kort beskrivning av dem också, så kan jag ju, om det kommer frågor sen, så det här kan det besvaras. Vår första byggnadsplan för Överesse fastställdes redan 1975. Den del som är öster om SCA. Planen väster om SCA fastställdes 1981, liksom byggnadsplanen för Ytteresse. Efter det har många större och mindre ändringar blivit gjorda inom Ytter- och Överesse byggplan i områdena. De nya kartor över Ytteresse och Överesse byar blivit uppgjorda och klara startade överföringen av planerna 1993 för att få hela planerna i ett element samt för att på samma gång kunna göra en del ändringar för planlösningar som blivit föråldrade samt utvidgningar över en del områden. Totalt utgör planeområdena i Ytteresse cirka 93 hektar och i Överesse cirka 97 hektar. Med anledning av planearbetet har diskussioner först med Länsstyrelsen, Vägverket och många markägare. Flera informationstillfällen har hållits under planeringens gång. Intresset kan sägas ha varit stort bland markägarna. I planerna har kvarters- och tomtnumreringen hållits så oförändrade som möjligt. Lägenhetsrår, byggnader och vägområden har beaktats. För befintliga byggnader har våningstalet beaktats genom att ge flera egna hemshusområdena våningsbeteckningen 1¾. Avlopp har beaktats i terrängen. Trafikområdena har delvis justerats. Österbottens museums utlåtande har beaktats så långt det varit möjligt. De största områden för vilka plan utvidgats är i Ytteresse, kommunens område i närheten av nya sportplan, vilket planerats som bostadsområde. Detta bostadsområde består av 16 nya bostadstomter. Och på gamla byggnadsplanen i Ytteresse finns ännu 11 tomter. Och i Överesse, industriområde, Varaksområde samt kommunens område i närheten av Varaks. Och en utvidgning av kommunens bostadsområde. Detta område består av 6 egnahemstomter och 1 radhustomt. Och det här sista här var då längre västerut från den bebyggda byggplanen. Eller den tidigare byggnadsplanen, en utvidgning således.
Dessutom finns också numera i kommunens ägo, närmare landsvägen ska vi se, cirka 10 tomter i kommunens ägo som blev inköpta under detta år och planerade. Det här alldeles kort. Tack. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut. Jag konstaterar att kommunfullmäktige enhälligt beslutat omfatta kommunstyrelsens förslag. Ärendet slutbehandlat. Paragraf 96. Anhållan om kommunborgen SBUAB. Diskussion. Kommundirektören. Herr ordförande, bästa fullmäktigeledamöter. Det är inte med någon lättsinnighet som kommunstyrelsen går in och föreslår att den här borgen på 350 000 mark skulle beviljas till SBO AB. Det har, som framgår av listan, diskuterats noga och vi har inte heller varit helt enhälliga i den här frågan. Vi tycker trots allt i styrelsen att det här är ett relativt behändigt och också riskfritt sätt för kommunen att få pröva på ett flisvärmeprojekt. Och vi uppfattade det som så att fullmäktige senaste år vid detta samma tillfälle gjorde en klar viljeuttryck för ett flisvärmeprojekt. Eventuellt kan man kritisera kommunstyrelsen för att det beslut som fattades 29.8 att inleda samarbete och fortsätta underhandlingarna med detta företag SBO kunde ha förts till fullmäktige för godkännande. Beslutet låg dock, som vi uppfattade, inom styrelsens kompetens och det meddelades ju också omedelbart fullmäktige till kännedom. Några fördelar som vi i styrelsen ser med det här privata alternativet så är att vi har så att säga fått en gratis planering och projektering av det och att den här ifrågavarande företagaren via landsbygdsdistriktet kan få över 200 000 mark i bidrag för projektet. Något som kommunen inte skulle ha kunnat få. Företagaren i sin tur har träffat överenskommelse med en entreprenör. Också från Bäckby som kommer att sköta den här flisningen. Så att råvarutillförseln är tryggad nog. Eftersom kommunen blir första och enda intäckningshavare i den här värmecentralen och äger väsentliga kulvertsystem är vi övertygade om att en kontinuerlig drift med flis eller annan energi kommer att vara möjlig. Summa summarum så tycker vi alltså i styrelsen att fördelarna med denna borgens förbindelse klart överväger nackdelarna. Ja, ordförande, det här med flis och inhemsk bränsle, det är ju naturligtvis en vacker tanke och kanske rätt sätt att tänka att vi ska utnyttja egen energi och det som vi har. Och det är bara det att det har ju inte visat sig lönsamt tills vidare för kommunerna att ta det här i bruk, så som jag har fått. Tanken på att Peder Söre på något ställe ska pröva det här är ju ingalunda ny. Redan när den här, strax efter kommunsammanläggningen, så var vi en busslast kommunalmän ut på resa runt till Toholampi och Kannus. Men av
det var ju redan då de som var entusiastiska och så fram emot att det här skulle också bli verklighet i vår kommun. Men av en eller annan orsak så har det liksom inte ännu kommit igång. Och jag tror inte att Peder Söri har farit riktigt illa av att vi inte har haft den här verksamheten. Jag vet att det är kommuner inom kommuner där de har det här. Men jag har nu inte fattat det så att det är många orsaker naturligtvis, men att det skulle ha gjort några stora vinster och förtjänster på det stället. Det här projektet har inte heller fått, eller det här borgens ansökan, om vi tar det som är ärendet, fått några varma, riktigt varma förespråkare, varken inom bank eller andra utredare, och det ser ganska så pessimistiskt kan man säga, och det har också kommunens ledande tjänstemän uttalat, och banken här, Peder Söri Anders Bank, och varför de ser det som viktigt att Peder Söri kommun är borgenär för det här företaget. Men det oaktat så har majoriteten gått in för den här borgen i styrelsen, och vi vet ju också att om jag är rätt informerad så har vi på kommande en ny kommunallag som fråntar kommunen den här rättigheten att bevilja kommunborgen. Så att om kommundirektörens information är riktig så i juli så skulle vi inte ha det här ärendet på föredragningslistan. Det är min tolkning. Och jag ser det nog som kommunens och fullmäktiges uppgift att snarare hjälpa än att hjälpa Peder Söri företagare. Varför jag upprepar mitt förslag om att den här borgens ansökan och beviljande av borgen till SBO avslås. Löv. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Kommunalekonomiskt är ju ett sånt här projekt inte lönsamt med dagens oljepriser. Det vet vi, speciellt när vi har hört de här nya offerterna som tyder på att det är det förmånligaste sättet att värma upp kommunens fastigheter. Ändå så anser jag att det här projektet, eller den här typens projekt, är viktiga och att det är i linje med statens energipolitik och inriktning. Där man med besparingar, energibesparingar, effektivare teknologi och biobränsle just ska få en balans i vår basenergiproblem och samtidigt rädda våra barn och barnbarnsbarn från att dö i ett växthus som man eventuellt kan förmoda. Det här projektet så har dessutom en sysselsättande effekt. Det har en positiv miljöeffekt. Det är en förnybar flis, en förnybar och trävelag, en förnybar energikälla. Och då är det så att den koldioxid som förbränns när man bränner trä så återvänds ju av vår gröna skog. Så det är på det sättet också en miljövänlig energiform. Jag tycker att Peder Söri ska vara med i utvecklingsprojekt som är till med tanke på framtiden. Det ger oss både image och möjligheter trots att det kostar oss lite i det här skedet.
Ägarbasen i det här fallet kunde ha varit bredare, men ändå så ser jag riskerna när det gäller endast 350 000 mark. Och som första intecknare så ser jag riskerna med att vara borgenär i det här fallet för kommunen inte är så stora. Så jag stöder helt kommunstyrelsens linje. Nystrand. Ordförande, bästa fullmäktige. Jag vill egentligen fortsätta där Pelle slutade. Det var ungefär i allmänna ordalag det som mina tankar också går. Men jag roar mig lite med att ta ner det här projektet så att säga på en konkret nivå vad det här betyder nu för oss idag. Och framförallt också så kanske sätta lite andra aspekter på det här med lönsamheten i ett sånt här projekt. För det första tycker jag just att den här privata lösningen som vi nu håller på att få fram så är alldeles bra. När vi gick in för det här politiskt, uttalade den här politiska viljan om det här flisen för ett år sedan, så hade vi ju de facto den inställningen att det här är ett kommunalt projekt och vi ska satsa dryga 1 miljon mark på det. Idag ser vi att vi kommer undan så att säga med 350 000 marks kommunal borgen, och jag skulle säga att den skillnaden är redan ganska väsentlig. Just den här själva kostnaden räknat i megawattimmar, mark per megawattimmar, så det är ju helt klart att det är en sämre affär än om vi eldar till exempel med tungolja. Men att jag skulle vilja påminna just om det att vår kommun innebär inte enbart den här kommunala budgeten som vi idag senare ska diskutera, utan kommunen består ju faktiskt av hela vårt samhälle, och det finns många kringeffekter i det här projektet som jag skulle vilja lyfta fram lite. Först och främst just de här pengarna som vi har betalat så att säga till oljebolag för det här uppvärmningen, kanske cirka 130 000 mark. Så är pengar som nu då stannar i egna kommunen, och förutom 130 000 mark ökad köpkraft, så ger det ju direkt också skatteintäkter, kanske 25 000 mark. Och en del av det så kommer kommunen till godo. Men sen just det här som inte alls har blivit upptaget i den här debatten hittills, så jag har inte heller haft möjlighet att så att säga föra fram det, eftersom det här är första gången som ärendet först i fullmäktige. Så det är just det här bieffekten då det gäller iståndsättning av de här unga skogarna, Och som vi nu kallar problembestånd, 60-70 hektar per år är det som sätts i skick bara på grund av det här projektet. Man räknar med en mervärdetillväxt på 30-40% fram till första gallringarna på det här beståndet, eftersom vi nu får satt dem i skick och diametertillväxt och sådant så ökar. Det här betyder efter en 5 år cirka 100 000 mark mera i rotnettointäkter än vad vi har idag från det här motsvarande området. Och det här är en årlig ökning också av rotinkomsterna då på de här områden som sätts i skick. Lika här också så kommer det 100 000 mark till i köpkraft plus kanske 25 000 mark i skatteintäkter. Sen måste ju det här betyda besparingar för kommunen direkt på de här gårdskarstjänsterna. Jag har jämfört lite med Kronoby centrum till exempel, och där har man en merkostnad i det här uppvärmningsarbetet i Kronoby centrum på 30 000 mark på årsnivå cirka, och där är det då tre olika gårdskalar som alternerar. Så summa summarum just med det här totalekonomiska, så skulle jag vilja föra fram att ökade skatteintäkter cirka 50 000 mark, ökad lokal köpkraft 230 000 mark per år, och sen direkt inbesparing i lönekostnader för kommunen 30 000 mark. Det här tycker jag är siffror som man ska ta i beaktande när vi tar det här beslutet om borgen idag också. Sen just den här miljövänligheten, så är det helt klart att förutom det här koldioxidutsläppen som Löv var inne på, så vill jag ta fram att till exempel svaveldioxid, så utsläppen vid en sån här
värmning så är ungefär 4% svaveldioxidutsläpp jämfört med oljan. Alltså 4% av oljans utsläpp så kommer det nu i och med det här fliseldningen. I övrigt då gäller miljövänlighet så är det ju helt naturligt att ett sånt här projekt så föregås ju av ett miljötillstånd. Och det garanterar ju också att de här sakerna hålls i skick och följs upp kontinuerligt. Men framför allt så är det här projektet så ger ju erfarenheter och passar tidsmässigt väldigt bra in med de planer som vi har längre fram vid på Sursikområdet som vi kommer till i byggnadsplanen. Det är helt klart. Och jag undrar det fullmäktige som skulle ha mod att ta beslut direkt som ett första flisprojekt i kommunen och direkt gå in för ett sådant stort projekt som Sursik-projektet är ifall det blir aktuellt med fliseldning där också. Sen ännu om den här diskussionen med om vi ska ha det i kommunal regi eller i privat så till exempel i Borgolands kommun så har man ända sedan början av 80-talet elda i kommunal regi med flis. Och det är nog det entydiga rådet därifrån att det är mycket lämpligare att köpa värme än att köpa flis. Det är liksom kontentan av den här drygt 10-åriga erfarenheten. Jag tycker att vi inte har någonting att förlora på det här genom att gå in för ett privat alternativ. Men i övrigt så är jag nu ingen hejdlös ivrare för privata lösningar i kommunala sammanhang. Men just här så tycker jag att det passar. Tack. Diskussionen är slut och jag konstaterar att under diskussionens gång har av fullmäktige Granstorp gjort sett från kommunstyrelsens förslag avvikande förslag om att borgens ansökan skulle avslås, men denna har ej hunnit understöd varför det förfaller. Så jag konstaterar att kommunfullmäktige beslutat omfatta kommunstyrelsens förslag. Ärendet slutbehandlat. Paragraf 97. Godkännande av budgeten 95 och kommunplanen 95-99. Mitt förslag är att vi först för en allmän diskussion om både budgeten och kommunplanen. Sen behandlar vi byggnadsprogrammet och tjänstepaketet. Och sedan så behandlar vi då själva budgeten. Kan det här förslaget omfattas? Följer alltså en allmän diskussion om budgeten 95 och kommunplanen 95-99. Kommunstyrelsens ordförande Allan Sitra. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Budgetförslaget 95 för styrelsen till fullmäktiges beslut idag i en tid då vi normalt med vad facit i hand borde ha den sämsta ekonomiska läget i Pedersöri enligt vad vi har tidigare haft i våra planer. Vi har upplevt en lång ekonomisk djupdykning i landet, den längsta efterkrigstiden, som vi har räknat också ska drabba Pedersöri. Vi vet att arbetslöshetssiffrorna fortfarande i riket är alldeles för höga. Men vi vet också att idag så är vi på uppgång. Samhället återhämtar sig. Det har vi fått tydliga tecken på redan under en, ska vi säga, längre tid. Arbetslöshetssiffrorna är på nedgång. Också i Pedersöri så kommer vi väl troligen att snart gå under de 10% som vi inte på länge har haft i våra statistiker. Vi har, när det har varit som sämst, varit ända upp i 14. Också 10%
eller något därunder så är en för hög siffra för Peder Söri, det är alldeles klart. Det oaktat så kommer innehålla det här budgetförslaget åtgärder som betyder att kommunen tar på sig dyrare drift. Kanske den främsta orsaken vet vi ju att vi inrättar 10 nya tjänster. Det är helt i program, enligt det program som vi förr har beslutat om, nämligen att vi startar Essilundens åldringshem. Att det här nu är möjligt beror på att vi kan utan större upplåning kan gå in för den här satsningen och en dyrare drift är att kommunen som vi har varit väl att framhålla att den är välskött. Vi är inte rika i Peder Söri, men vi har en välskött administration. Och också att vi har överskott från tidigare år att använda. Också en icke oväsentlig del är slopande av barnavdraget som kommer kommunen till del. Kan också säga att det här budgetförslaget, så som vi har upplevt det i styrelsen, är framarbetat i god sämja med kommunens bästa och kommuninvånarnas bästa som mål när arbetet har gjorts. För ett par år sedan tog vi i bruk ett nytt budgetsystem. Och samtidigt betydde det att nämnderna fick större ansvar. Och det har vi nog kunnat märka är en tydlig förbättring just i budgetarbetet. Nämnderna vet att arbetet, i deras arbete så vilar ansvaret mera på dem. Och de ska också hålla sig enligt de riktlinjer som de då fattar beslut. Och det här tycker vi att har varit till mycket god hjälp när vi i styrelsen har jobbat. Men det har också en annan sida som vi har märkt. Och det är en informationssida. Det vill säga att de personer, förtroendevalda som nu inte råkar vara kommunstyrelsens representanter i nämnderna eller sitter i nämnderna, så är långt hänvisade till det att det är deras egen aktivitet att ta reda på vilka detaljer det besluts om och vad som händer inom nämndernas ansvarsområde. För att inte tala om kommunernas invånares möjlighet att vara med och sätta sig in i vad som besluts på de olika nivåerna i kommunen. Här är vi långt hänvisade till exempel vad som skrivs i våra tidningar. Kanske mest då till vad som skrivs i den på orten mest spridda tidningen. Att man inte bara läser notiser om att det här har man beslutat, utan också man går in och berättar om varför man har beslutit på det här viset. Likaså är Radio Österbotten viktig för kommunen i det fallet att sprida informationen. Vi får tacksamt nog också hjälp här utav Vasabladet och Österbottningen för att kunna hålla medborgarna informerade om vad som är på gång i vår goda kommun. Myös suomenkieliselle väestölle on erittäin tärkeää, että he saavat tietoa kunnassa tehtävistä päätöksistä lehdistä kautta. Pietasaaren Sanomissa, Pohjalaisessa ja Keski-Pohjanmaassa. En medveten inställning i kommunstyrelsen när vi började budgetarbetet var att våra fastigheter, som vi vet att vi har ganska många av, och som vi vet att det finns orsak att hålla i skick. Vi är alla medvetna om det att en fastighet lönar sig det inte att låta förfalla om den ska användas i dagligt bruk.
Och därför så gick kommunstyrelsen in och satt i tyngdpunkten just på det här underhåll och renoveringar av kommunens byggnader. Och det här ser ni säkert resultatet av i byggnadsprogrammet. Vi var, när vi visste att det här åtgärden kommer att betyda mera pengar, så räknar vi med det att Pedersöres ekonomiska läge idag är sådant att trots vi vet statens ekonomiska läge och de åtgärder som framöver troligen eller med all säkerhet kommer att vidtas i mindre statsandelar till kommunerna, så resonerar vi den termen att de åtgärderna hinner icke i fatt Pedersöre kommun under 95. Och när vi utan att desto mera öka skuldbördan kan göra de här åtgärderna, så tycker vi att det är en god investering också för framtiden. Sen det här budgetförslaget gick i tryck, så har kommunstyrelsen fattat ett beslut som direkt betyder 450 000 mark mera budgetanslag. Det gäller då att i samband med renoveringen av, som vi har talat om för i detta, lärarbostäderna vid Kyrkoby, när det gäller daghemmet och biblioteket görs, så ska också den del som hälsovårdscentralen förfogar över renoveras. Och det har styrelsen då gått in för, att vi har budgeterat 450 000 mark. Vi har inte fattat beslut på vilket sätt vi ska täcka upp det här på utgiftssidan, inkomstsidan i budgeten, men det kan ju hända att fullmäktige också kommer med budgetäskanden som vinner fullmäktiges stöd, och styrelsen blir då, ska då ta ett möte och besluta på vilket sätt vi tacklar det här. Kommunplanen tror jag inte att jag desto mera går in i detaljer. Vi kommer säkert att i någon mån beröra den här under debatten. Men vi vet ju att det ekonomiska läget i vårt rike är på det viset att det kan komma direktiv ganska snabbt som ändrar på de planer som vi fastslår, så att vi har en viss osäkerhet inbakad i femårsplanen när det gäller kommunplanen. Vi överlämnar budgetförslaget 95 till kommunfullmäktige, och det är nu ert ansvar. Herr ordförande, jag ska försöka att inte upprepa de sanningar som styrelsens ordförande presenterade. Å andra sidan så är det ju tillåtet att upprepa sanningar. 1995 års budgetförslag är både expansivt och optimistiskt mitt i lågkonjunkturen. Jag tror att det är ganska unikt i våra kommuner att vi lägger fram en budget som innehåller 10 nya tjänster. Det här är då de nya tjänsterna till SE Lunden som då lägger igång verksamheten mot höstsidan i SE. Resten av tjänsterna vid hemmet har man skapat genom interna omdisponeringar. Och det är ett faktum att socialnämnden har behandlat det här många gånger och verkligen försökt alla andra möjligheter också än nya tjänster. Men det här bygget är ju någonting som vi har varit eniga om, och det fullföljer den gamla åldringsvårdsplanen som godkänts här i det här fullmäktige. Och då ska vi naturligtvis se till att vi kan driva det på bästa sätt. Anslagen för lärarlöner och dagvård är också ökade i budgeten med anledning av det ökade antalet barn i kommunen. Och det är ju också positivt att barnantalet har ökat. När vi dessutom noterar att hälsovårdscentralens budget ökar med drygt
800 000 mark kan vi konstatera att det här är ett budgetförslag som betonar grundtrygghet och basservice i samhället. Och det är också som styrelsens ordförande sa en skolbyggnadsbudget. Vi går in och åtgärdar med enbart kommunala pengar. Bennesheim, Backapurmo och Överesse skolor. Dessutom slutförs byggandet av Esselundet och inleds byggandet av en ny brandstation i Bennes. Servicecentret i Sandsund, bibliotek, daghem och hälsovårdsmottagning renoveras och byggs ut för 1,2 miljoner mark. Och jag kan nog medge att vi med kamrere, ekonomidirektören, tyckte när vi kom till slutet av den här budgetbehandlingen att om vi månne håller på att bli för snälla. För egen del är det väl det att man blir snällare när man håller på att börja närma sig 50 här nu. Och Jan-Erik är fortsättningsvis bara på väg mot 40. Så att. Men som sagt, det, jag tycker att man kan med skäl konstatera att den budget som kommunstyrelsen presenterar är innehållsrik och att den ger någonting åt envar i kommunen. Trots det här så är kommunens skattöre på 18 penne inte avskräckande och vår skuldsättning runt 2000 mark per invånare är bland de lägsta i landet och i svensk Finland också. Så läget idag ser bra ut, relativt bra. Men vi är övertygade om att framtiden blir svår. Ingen är ändå gladare än vi om vi har fel i det här. Statens skuldsättning är, som vi har många gånger hört, över 60 000 mark per invånare. Alltså statsskulden som varje pedasörebo bär med sig är 30-35 gånger så stor som vår egen kommunskuld. När den här 30-faldiga skulden ska betalas och avkortas så kommer det med säkerhet att vara kommunerna som är en av de stora betalarna. Pedersöres statsbidrag är över 96 miljoner i nästa års budget. Det vill säga större än våra egna skatteinkomster. Det här gör oss mycket sårbara och det här är vi också väl medvetna om. Och då är det en tröst att veta att Pedersöre kommun står relativt väl beredd. Och att såväl kommunens ekonomi som beslutsfattarnas inställning till de här problemen är sund. Och vår största resurs idag tycker jag trots allt att det är det förtroendefulla samarbete och den konsensus mellan förtroendevalda och tjänstemän som karakteriserar vår kommun. Och det här är någonting som jag tänker återkomma till i mitt slutanförande här i budgetdebatten. Herr ordförande, vi överlämnar nu det här budgetförslaget till kommunfullmäktige för nagelfarande i bästa demokratisk anda. Bo Petti. Herr ordförande, bästa fullmäktigeledamöter. Gösta sa att det är tillåtet att upprepa sanningar. Vi kommer att upprepa en del här. Vi trodde i fjol att det var sista året att vår ekonomi var så god att vi kunde upprätthålla den service som vi byggt upp. Därför uppgjordes budgetramarna i år därefter, det vill säga man uppmanades att följa nolllinje. Det betydde att inga större förändringar på driftsidan tilläts utan nivån skulle hållas på samma nivå som i fjol. Kommunens strama ekonomiska linje har varit kännetecknande redan i många år. Det har förstås betytt att kommunens anställda fått prestera allt mera. När inga nyanställningar tilläts fastän tjänster indragits, till exempel när kommuningenjören övergick till annan tjänst, omorganiserades tekniska kansliet så att tjänsten sköts
av den personal som blir kvar. Det är klart att den ökande arbetsbördan märks. Allt detta görs dock med tanke på att om möjligt kunna ge anställningstrygghet åt personalen när det blir kärvade tider. Däremot börjar det bli svårt för oss att motivera våra anställda till att hålla lönerna frysta. En del till och med säger att de fått lönesänkningar på grund av minskade resurser. Samtidigt som man inom exportindustrin ropar efter stora löneförhöjningar. Vad hjälper det oss sen om vår statsskuld är 2000 mark per invånare när statsskulden är över 300 miljarder eller drygt 60 000 mark per pedersörebo? Nu om någonsin krävs solidaritet. Det är omoraliskt att kräva dessa förhöjningar inom de sektorer som ändå har det bra. Vi måste tänka på dem som inte har ett jobb att gå till. Det förvånar mig att beslutsfattarna på riksplan accepterar detta. Nu krävs det mod och inte bara valpropaganda. Men det verkar som om ingen vågar ta itu med problemen. Om man påpekar detta för våra ministrar och riksdagsmän så säger de att det är fackföreningarnas sak. Men jag anser att det borde ligga i hela samhällets intresse. Kanske borde vi få en ny Kekkonen som vågar säga vad skåpet ska stå. För Pedersöres del har det gått mycket bättre än väntat, som vi redan hört. Ekonomin är för tillfället god och det märks inte minst i det byggnadsprogram vi idag ska behandla. Flera byggnadsprojekt har tidigare lagts på grund av detta. En annan orsak är förstås behovet av mera utrymmen. Ett exempel här är Heimbacka skola där elevantalet ständigt ökar och vissa klassrum idag endast är försedda med takfönster. En annan orsak är osäkerheten i statsbidragens utveckling som kommer att vara avgörande för kommunernas ekonomi i framtiden. Statsskulden ska betalas. Där hela tiden kommunens andel ökar i form av minskade statsandelar. Det finns dock en viss risk med denna budget eftersom den ger signaler som tyder på att vi inte mera behöver spara. Det är helt fel. För tyvärr hinner problemen också ifatt vår kommun. Kanske till och med före än vi tror. Då är det bra att vara förberedd. Under året som gått har det gjorts satsningar både på skolor och åldringshem för att nämna några projekt. Den femårsplan vi idag tar ställning till är liksom tidigare bindande enbart första året eller år 1995. Det finns projekt i denna plan som vi säkert kommer att debattera här idag och som många säkert anser inte borde vara med. Men ifall det ekonomiska läget är sådant i slutet av perioden att vi inte har råd med dessa projekt måste vi naturligtvis ompröva vårt resonemang och fatta nya beslut då. Vår kommun har alltid betraktats som företagsvänlig. Vi har under många år gjort de satsningar som behövts. De arrangemang som kommunen ordnat i olika situationer har gett många företag den start eller tryggad fortsättning som behövts. Det är livsviktigt att företagen mår bra. För det är grunden till all vår välfärdsframtid. Därför bör kommunen ännu mer aktivt engagera sig både för företagare och jordbrukare när vi ska ta steget ut och möta utmaningarna i det nya Europa. Om vi på hemmaplan fortsätter med en stram planering och en genomtänkt ekonomi kommer Pedersöre kommun att höra till de kommuner som klarat krisen allra bäst i vårt land. Tack.
Gudrun Eklöv. Herr ordförande, bästa fullmäktige medlemmar. Jag vill här i mitt gruppanförande beröra två från varandra helt oberoende frågor. Den första gäller arbetslösheten. Någon har sagt att sysselsättningen är den ekonomiska politikens viktigaste mätare. I Pedersör är arbetslöshetsprocenten nu lite över 10%. Det är många som tycker att det här är ju en bra siffra jämfört med flera av våra grannkommuner. Nu är det så att många arbetslösa har flyttat bort och således belastar de andra kommuners siffror och följaktligen ser våra bättre ut. Arbetslösheten smular sönder för välfärden och den sociala jämlikheten. Den föder motsättningar och bitterhet och social misär kan i värsta fall vara slutresultatet. De arbetslösa vars rätt till arbetslöshetsersättning upphört klarar sig inte utan utkomststöd. Vi ser i vår budget att antalet familjer som söker utkomststöd ökar. Men summan är densamma som det här året. De flesta personer vill göra rätt för sig, det vill säga få ett arbete. När tjänsterna till det nya åldringscentret Esselunden ska besättas hoppas vi att man också kan välja folk som är arbetslösa. Bland personer som är utbildade inom sjuk-, hälso- och socialvården är arbetslösheten större nu än någonsin förr. Arbetslösa på sysselsättningsstöd som finns hela tiden i kommunens rullor och det är helt på sin plats. Det som inte har utretts så mycket här i vår kommun heller är huruvida kommunen kunde använda arbetslösa byggnadsarbetare till exempel i något eller några av de byggnadsprojekt som ska genomföras nästa år. Vi har många små och mindre projekt. I styrelsen har den här frågan nog berörts någon gång, men vi har nog inte riktigt kommit i skott ännu. Jag tror att det finns ännu fler exempel på hur man skulle kunna sysselsätta flera personer. Och den här frågan måste få en mer framträdande roll i en kommun som Pedersöre. För att få den här frågan förankrad ber jag att i en nära framtid få ta upp frågan i kommunstyrelsen. Sen till en helt annan fråga som diskuterades på vårt gruppmöte. Pedersöre kommun är delägare i yrkesläroanstalter som är enspråkigt svenska och enspråkigt finska. När man går i en yrkesutbildning skulle det vara till fördel att lära sig att kommunicera i sitt arbete både på svenska och finska. Det är en direkt nackdel att inte kunna göra det. Den som inte rör sig på tvåspråkiga arbetsplatser tänker väl knappast någon gång på det här. Om yrkesskolan i Jakobstad skulle kunna ge undervisning också på finska tror vi i vår grupp att eleverna i framtiden ute på arbetsplatserna skulle klara sig bättre på båda språken. För att gå till från yrkesläroanstalterna till vår kommun så har vi ett fint exempel på hur en skola med undervisning på två språk har klarat sig bra. I Edsöve skola pågår som bäst en undervisning som vi med all säkerhet kommer att se positiva effekter av inom några år när det gäller elevers språkkunskaper. Jag tackar så här långt och kommer att återkomma sen när vi börjar med kommunplanen. Tack. Julfors. Ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Solidaritet, samförstånd och socialt ansvar är ord som vi möter oss egentligen dagligen nu. Jag har börjat kalla det här till något flumord för att det är ord som inte räcker så långt. Solidariteten idag, den bedömer jag räcker till bakfickan, till den egna bakfickan där plånboken sitter. För att om vi i dagens läge följer med
fackföreningsrörelsernas lönekrav och sånt, så märker vi solidariteten är det som man talar om i festtal, och sen är det slut med solidariteten. Samförståndet, det politiska samförståndet då, det är också på ytterst låg nivå, speciellt nu före val. Ett land i ekonomisk kris så borde man ju samarbeta, även fast de goda förslagen kommer från fel håll. Men det tycks inte gå. Det sociala ansvaret, det kan vi säga att om vi går ner på kommunnivå så har vi lyckats värna om de svaga. Men de tendenser som finns ute i världen är ju att de som är rika och välbärgade klarar sig bra. De svaga bryr man sig inte om, eller man låtsas inte se det. Och det är därför som jag tar upp det här då vi ser vår budget här, som kommundirektören på ett förtjänstfullt sätt skrivit en inledning till. Och där tyder det på, om vi är pessimister eller kanske realister, att 95 är ett mellanår då vi har det bra. Sen står det att driftsbudgeten ska minska med 0,5% per år. Då vi sen har tillsatt 10 nya tjänster för detta år, så vet vi att det är nästan en omöjlighet det här. Och då vet vi att det också finns ett lönetryck inom den kommunala sektorn. Så det kan hända att budgeten istället för att minska med 0,5% per år kommer att öka med 5. Samtidigt vet vi också att våra statsandelar är 95-96 miljoner när staten kanske skulle ha råd att betala ut 60-70 miljoner och då vara på rätt nivå. Ifall staten tvingas till drastiska åtgärder, det är då som det kniper åt i kommunerna. Och det är då som det sociala ansvaret behövs. Då ska vi värna om de svaga, barnen, åldringar, de vars röst sällan hörs i den här församlingen. Sen till en lite annan sak gällande budgeten, som kommunstyrelsens ordförande var inne på, om nämndernas beslutande rätt. Det kan vi säga att det här nya budgetsystemet som har inneburit flexibilitet också har betytt att pengar i budgeten har blivit mer värda. Därför att man kan utnyttja den på ett bättre sätt. Då man kan flytta från moment till ett annat med ett tjänstemannabeslut. Och man har fått ut mera effektivitet ur budgeten. Men till allra sist vill jag ändå säga att den goda ekonomiska situation vi har i Piedesöre till stor del beror på tjänstemännen, på personalen, alla som har töjt sig lite extra för att det ska gå ihop. Men jag tror att vi alla känner nu att gränsen börjar vara nådd, att det går inte att kräva något extra. Därför är jag väldigt glad att lönerna har budgeterats till 100% i detta för 95. Det kan till och med hända att vi ännu kommer att höra krav om löneförhöjningar. Men vi ska hoppas då att Pedersöre budget ändå skulle till och med klara av sådana ryck så att säga. Tack. Ja, Wikström. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Man kan gott säga att grundtryggheten och basservicen är viktig för Pedersöre kommun när man ser på den här budgeten. Och jag vill också hålla med det som säger att här att det är en välgjord budget. Styrelsen har jobbat bra med den här budgeten. Och det mesta tycker jag att jag kan säga att jag är väldigt nöjd med. Visserligen skedde det någonting här i slutet som gjorde att jag inte tyckte att det var så väldigt bra. Men sånt får man ju alltid räkna med. Våra tjänstemän har gjort ett gott arbete. När de presenterade den här för styrelsen så var det ett välgjort arbete som förstås också har gjorts i början också i nämnderna.
Kommunen har haft en stram budget det här senaste året. När man ser den här så kan man nog, som någon redan här har sagt, tycka att den är optimistisk. Och det är den väl. Men det är väl på sin plats också att vi har en viss optimism. Att det har varit en ökad arbetsbörda för de anställda, det vet alla som jobbar inom kommun och kommunalförbund. Att så är det, och så kommer det säkert att vara en tid också. Trots att vi nu har en sån här optimistisk budget, så vill jag säga att jag hoppas att alla har läst, som Julfors också var in på här, KD:s förtjänstfulla inledning här, för den innehåller många sanningar som vi verkligen borde tänka på. Julfors nämnde redan om det här driftöverskottet som vi har, och att vi borde minska på driftskostnaden med 750 000 mark per år. Och ändå så kommer vi att inrätta 10 nya tjänster nästa år. Den här planen tar en ställning till var de här driftskostnadsminskningarna ska ske. Men jag skulle vilja uppmana oss att vi borde stanna upp och tänka efter. Det är nu som vi ska göra det, innan vi beslutar om nya projekt som kommer att öka driftskostnaderna, när vi redan vet att vi borde minska på dem. Vi har ju som sagt en del påbörjade projekt redan som vi har beslutat om, som vi inte kan dra tillbaka. Men vi kommer också att diskutera nya projekt idag. För övrigt är jag nöjd med den här budgeten, och jag vill tacka tjänstemännen, speciellt och styrelsen, för det här förslaget som vi ska behandla idag. Tack. Edström. Herr fullmäktige ordförande, bästa fullmäktige medledamöter. Det var med en viss, ska vi säga, betänksamhet och med en viss förväntan som man såg fram emot den budget och den kommunplan för som styrelsen skulle framlägga för fullmäktige detta år. Vi kände till att det under ett visst ekonomiskt tryck som vi lever i dagens samhälle, med ett vikande skatteunderlag, dels på grund av att skattereformer har kommit in i bilden, men också på grund av den arbetslöshet som råder i vår kommun. Och när man nu ser slutresultatet som vi har för handen idag och ska behandla, så var det nästan som man står med förvåningens finger i häpnadens mun över att styrelsen har lyckats sy ihop det här på ett så här bra sätt. Ska vi säga bara styrelsen, utan också tjänstemännen. När man har suttit i en nämnd och sett vilka instruktioner som har gått ut i nämnderna, hur de ska förhålla sig när budgeten görs upp för 1995, så måste jag säga att vi i skolnämnden så vågar inte satsa så optimistiskt vad gäller skolrenoveringar som det visar sig att styrelsen och tjänstemännen nu har kommit fram till att föreslå. Jag kan inte annat än påminna mig när jag kom i fullmäktige, det är snart 6 år sedan, så var det ju klart att jag inte till fullo kände till vad man gick in i riktigt. Men ett projekt som jag då förstås ville arbeta för, det var att kunna renovera skolan i Forsby. Och det känner ni till som har sett mig här ett otal gånger och talat för den skolans renovering och tillbyggnad under årens lopp. Och det är väl nu ungefär 3 år sedan vändningen så att säga kom i det skedet att,
att fullmäktige då beslöt att vi ska gå in och renovera och tillbygga Forsby skola med kommunens egna medel. Före det så var det nästan en omöjlighet, därför att det var så många skolprojekt som vi hade i vår kommun, och den långa väntan i de statliga köerna som hade föranletts av bland annat då Edsevö och Ytteressi tillbyggnader, eller Edsevös nybyggnad och Ytteressis tillbyggnad, som sköts så att säga framåt i tiden hela tiden, och det gjorde då att andra projekt så att säga också fick röna samma öde. Då väcktes då också tanken, och jag åtminstone insåg, att här måste ju kommunen ta sitt ansvar för de fastigheter som vi har. Och det gjorde man ju då för ungefär 3 år sedan, och beslöt då att förverkliga tillbyggnaden och renoveringen av Forsby skola med egna medel. Och det kan vi idag konstatera, det var någonting som vi gjorde väl i. Dels därför att konjunkturerna var på vår sida. Kommunen byggde en billig tillbyggnad och en renovering i Forsby. Och det blev också ändamålsenliga. Det kan vi konstatera som har varit och sett och varit med och sett att det också funktionerar på bästa sätt där idag. Det är klart att det också kom där använda saker som togs i bruk från andra skolor, så att Horsby fick på det sättet renovera från kanske lyckligt lottade skolor som fick nya saker istället för att Forsby fick en del gamla saker, bland annat på kökssidan. Men det är ju det viktigaste att det fungerar, och det gör det. Det kan vi konstatera idag. Visserligen så är det väl så att lekplanen vid skolan kanske inte är grundad så att det blir allt för tacksamt för skolstäderskorna till våren när det börjar dra sin lera från skolplanen där ute. Men det ska väl åtgärdas med tiden det också. Och när vi nu ser att styrelsen har gått in med så här många renoveringsprojekt vad det gäller våra skolor, så kan vi konstatera att det är bra. Därför att det är många som behöver åtgärdas, dels på grund av utrymmesbrist, men det är också därför att det innebär mindre driftskostnader på dessa fastigheter om de blir åtgärdade. Bland annat är det ju Pormo skola som länge har haft problem med läckande tak, och nu äntligen kommer det att bli så lyckligt lottade att de kanske får föra sina ämbar och gurkaggar och allt de har haft, får de föra dem i roskistunnan. Men samtidigt så är man ju lite betänksam. Kommer det här att hålla? Kommer vi att få det här skatteintäkterna som är beräknade i budgeten? Kommer vi att få det här statsbidragen som är utlovade, eller kommer statsmakten på grund av den stora statsskulden att ytterligare dra in på det? Det ska vi då hoppas. Och i den förhoppningen så gör vi upp den här budgeten för år 1995. Och se framåt med tillförsikt, trots att vi i det inkommande årsskiftet troligen kommer att gå med i EU. Och då får man fråga sig, är då Finland med den statsskuld vi har, är vi då lämpliga inom EU? Men det är väl så att det är många andra stater inom EU som har kanske i förhållande till befolkningen ännu större statsskuld än vad landet Finland har. Man får hoppas då att vi, trots det här talet om att vi ska minska driften under det här kommande året, skulle konstatera att kanske skatteintäkterna kommer att öka under åren som kommer framför. Det får väl kanske vara lite betänksammare vad gäller jordbrukssektorn när vi nu går in i EU, om de här skatteintäkterna kommer att hålla från den sektorn. Men kanske det då kompenseras med att andra sektorer upplever tillväxt. Vi ska hoppas att vi inte kommer att under de åren som ligger framför kommer att få dra till svångremmen allt för hårt. Det är ju så, ju äldre man blir så är det som om magen skulle bli större, och det,
blir svårare att få bältet att räcka till. Men det är ju viktigt att det då finns tillräckligt många hål i bältet. Så att men det ska vi nog hoppas att vi inte behöver dra till i kommunen allt för mycket i framtiden. Jag tror att jag inte ska uttala mig desto mer. Jag kanske återkommer i något senare inlägg vad det gäller det som vi kommer att behandla framöver. Tack. Nu har jag löp på listan. Är det någon annan som... Så, ni vet i alla fall att det är löv och så finns det ingen annan. Så att om det någon ska delta i allmänna debatten så ska det anmäla sig. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktigeledamöter. Jag hoppas att alla har märkt vilken fantastisk serviceideologi den här budgeten andas. Kommundirektören nämnde att det är en bastrygghetsbudget. Och det är runt det som jag vill peka på faktiskt hur pass bra den här bastryggheten stöds inom den här budgeten. Det är inte bara de här 10 tjänsterna som är ganska unikt i kommunerna i det här läget. Utan de placeras i ett serviceboende för äldre och sjuka. Och det här innebär i sin tur det att specialsjukvården, hälsovårdscentralens bäddavdelning avlastas. Det innebär till och med att vi kan flytta relativt svårt sjuka psykiska patienter från Roparnäs till vår hemtrakt. Och det här är en fantastisk mänsklig ideologi. Det har skrivits och skrivs och talas otroligt mycket om det här med hur pass dumt det är att stänga anstalter. Hur pass dumt det är att sluta ge vårdmöjligheter för psykiskt sjuka och en del äldre också. Och det skrivs också om hur många anhöriga som klagar över vilken börda de har fått på grund av det här. Det skrivs väldigt lite över hur många tacksamma anhöriga som hör av sig över att deras närmaste har fått flytta närmare hem. Jag vågar lova att majoriteten av alla de psykiskt sjuka som vi har kunnat flytta till hemknutarna de här senaste åren, och det är rätt många, så har vi många, många tacksamma släktingar nära dem. De vet att tryggheten finns när de blir riktigt sjuka, men omtanken om en nära som är psykiskt sjuk eller funktionshämmad på grund av ålder, det släpper aldrig. Så därför är den här ideologin att få hela servicekedjan täckt, nu med ett serviceboende i Gennese, är värt sitt pris. Det här är också en hälsning som ska kunna gå till vår goda grannstad här. Ja, jag är mycket förtjust i den här ideologin i Pedersöre. Korkeaho. Herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. En aikonut käyttää puheenvuoroa, mutta oli pakko tuntua sisältä siltä, kun ihmettelin täällä muutamien ammattiyhdistysliikkeen vastaisuutta. Ammattiyhdistysliike on minun käsittääkseni Suomessa ollut yksi niitä rakentajia, joka on rakentanut tasa-arvoisuutta tähän yhteiskuntaan. Korkeaho förundrar sig här över att det är så många talare som har uttalat sig mot fackföreningsrörelsen. Han anser att fackföreningsrörelsen har byggt upp det finländska samhället. Ja on vakuuttunut siitä, että tästä eteenkin päin, kun ammattiyhdistysliike toimii, se toimii myöskin heikkojen ihmisten puolesta. Ja olisin toivonut, että Julforsi olisi ollut tässä tänään. Muistan 2-3 vuotta sitten, kun opettajat taistelivat palkoistaan, niin ei muistettu työttömyydestä mitään. Korkeaho säger att rikta sig till Julfors och säger att då lärarna för några år sedan kämpade för löneförhöjningar så kom man inte ihåg de arbetslösa. Työttömyys tänä päivänä on Pedersören kunnassa suhteellisen alhainen kuin lukuja vertaa. Mutta kun näkee sitä hätää ihmisillä, joita tuolla kylillä näkee, ja joilla on todella vaikeaa ja ovat vaikeasti työllistettäviä, niin tähän nimenomaan pitäisi nyt sitten kunnan ottaa tosissaan ote. Siellä on heikkoja yksilöitä, jotka eivät jaksa itse puolustaa enää työpaikkaansa. Kunta on silloin avainasemassa. Arbetslöshetsgraden i Pedersöre är ganska låg när man ser på siffrorna. Men när man ser på det som verkligen lider nöd så
poängterar Korkeaho att det kommunen borde ta sitt ansvar och hjälpa de här. Ja toivon myöskin, että Julfors ymmärtää ammattiyhdistysliikkeen paremman merkityksen. Han hoppas också att Julfors förstår fackföreningsrörelsens betydelse. Nu har jag några flera namn på listan. Är då den allmänna diskussionen slut? Diskussionen är slut. Kommundirektören ville ha. Det har kommit så mycket beröm här som mot tjänstemännen som är helt riktigt. Men en sak som jag ska rätta till, så det är två här som har sagt att det är min text, det här första. Det är nog ekonomidirektören som har skrivit den här texten efter diskussioner med mig, och jag har nog sen korrekturläst den också. Men att rätt ska vara rätt, att berömmet ska gå till den som har hållit i pennan. Ja, med detta så går vi då till behandlingen av byggnadsprogrammet, och det är på sid. Det finns ingen numrering, men ni har den fjärde blåa sidan. Diskussion, kommunstyrelsens ordförande. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Här saknas då det i det här föreslagna byggnadsprogrammets papper, saknas det 450 000 mark som styrelsen tagit beslut om i Kyrkoby, som gäller då renovering och utbyggnad av hälsovårdscentralens mottagningsutrymmen som vi då ska införa det, eller som styrelsen har infört. Sen har också kommunstyrelsen tagit upp till ny behandling ett ärende som vi har senare kallat Susik idrottsområde. Och det finns antecknat som nummer 12-13 här i den här byggnadsplanen. Kommunstyrelsen tog det här till ny behandling efter vi hade fått information från idrottsnämnden och idrottssekreteraren. Och efter vi hade hört personer som är engagerade inom olika idrottsföreningar. Det här gjorde vi för det att till ny behandling, att vi i Pedersöre är vana att vara lyhörda när rörelser gör sig påminda. Och det, jag tror att det är ett riktigt sätt att behandla kommunens och personernas intresse. Vi vet att vi har ett par stora rörelser. Vi har de religiösa rörelserna som är stark i Pedersöre. Det är mycket god gång för kommunen, och vi har också idrottsrörelsen som tillika också är mycket god. Gott, han fört mycket gott till Pedersöre kommun. Det som bakgrund till varför vi tog upp till ny behandling efter vi hade då särat på det här idrottsprojektet vid Susik. Vi fick oss till kännedom att det här är ett samprojekt. Det kom ju upp på det på grund av att föreningarna var villiga att satsa en avsevärd andel talkoinsats i det här. I fjol minns vi att vi hade fört det här utanför planen. Det var inte alls med. Förslaget från styrelsen är här att man skulle ta in 4 miljoner 135 000. Och det här då skulle fördelas så att det här 135 000 skulle gälla dränering av området. Och det skulle då föras in, eller har vi beslutat om att föra in på 96 i kommunplanen. Medan 2 miljoner var 1988 och 1999 ska införas. Sen har vi fogat till en kläm som där vi säger ungefär som så att när vi då närmar oss de här åren så kommer de som då är beslutfattare att ta ställning till huruvida
kommunens ekonomi tillåter en sådan satsning. Och vi är väl alla överens om det, att vi tror inte att det finns någon som är i beslutande ställning i Pedersöri som skulle vara sån fanatiker att han skulle tvinga fram ett byggande av ett projekt om kommunens ekonomi icke bedöms tillåta detta. Det här som en förklaring från styrelsen. Då ska jag fråga på följande sätt. Önskar fullmäktige föra en allmän diskussion om byggplanen, eller räcker det med kommunstyrelsens ordförandes anförande här? I annat fall så föreslår jag då att vi diskuterar en allmän diskussion. Alltså. Okej. Då för vi fortsätter med allmän diskussionen. Och då är det här inne. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Vi kan ju konstatera när vi ser på styrelsens förslag för 1995 att satsningarna är ganska koncentrerade både på utbildning och sociala sektorn. Och jag tror att det finns väl knappast någon i detta rum som inte anser att dessa sektorer är de väsentliga och viktiga för kommunen att satsa på. Samtidigt bör vi också, fast det kan kännas motigt, så behöver vi också ha lite visioner vad vi eventuellt också kan ta med i våra drömmar, vad vi eventuellt kan erbjuda också övriga kommuninvånare. Därför anser jag att det här Susik idrottscentrum är en självklar sak att vi tar in på det årtal som byggprogrammet utvisar, och i detta skede inte särar på, som vi i ett skede i styrelsen hade tankar att sära på det här i centralidrottsplanen och konstisen, utan vi förde nu i detta skede som ett gemensamt projekt, och Sitra motiverar ju helt riktigt att ingen tar väl ansvar om inte kommunen har en ekonomi så att det tillåter denna byggna när vi närmar oss de åtalen. Då kan vi nog ta till omprövning de här satsningarna. Men i detta skede så tycker jag att byggnadsprogrammet som framförs med den här ändringen så kan vi omfatta, och styrelsen har ju också då i det här punkt 13 gett en skriftlig utvärdering av det senaste beslutet. Där kanske kan man väl tillägga att det blev poängterat att om liksom ekonomin inte tillåter det så tas det ju till omprövning, och en helt självklar sak. Men i detta skede så tycker jag att vi ska omfatta det på det här viset. Eklöv. Herr ordförande och bästa fullmäktige medlemmar. I det här byggnadsprogrammet för 1995 ska vi bygga för 7,3 miljoner mark ungefär. Att alla de här projekten ryms med är som bekant och som vi här har hört möjligt tack vare ett överskott på 3,3 miljoner mark från 1993. Prioriteringen inför 1995 är helt i samklang med vad som tidigare diskuterats inom kommunen när det gäller kapitalinvesteringar. Det vill säga, vi investerar i skolbyggnader, i Esselunden, åldringscenter, i brandstationen, Kyrkekans daghem, HVC och biblioteket i Sandsund. Det här är investeringar som inte höjer driften förutom åldringscentret. Men för det så finns det gamla beslut och ställningstagande, och det är också i samklang med det som vi har beslutat. Det som inte är i samklang
med det som vi tidigare har beslutat och det som vi har diskuterat på seminarier. Så det är denna punkt 13 om Susik idrottscentrum som finns inrymt här på 1998-99. När det här ärendet behandlades och klubbades av i styrelsen första gången så fanns en överväldigande majoritet för att konstisen antecknades till kännedom medan centralidrottsplanen skulle få vara med därför att den inte ger driftsökningar på samma sätt som en konstisbana. Att ärendet togs till ny behandling i styrelsen utan att några nya fakta framkommit som skulle ha avgörande betydelse för ärendets behandling en felaktig handläggning av KD och kommunstyrelsens ordförande. Jag kunde inte delta i den andra behandlingen på grund av en tjänsteresa. Det är fel idag att säga att vi bygger konstisbanan 1998-99 om det finns pengar. Vi vet med ganska stor säkerhet att statsandelarna kommer att minska år för år nu. Man tänker att 98-99 har vi knappast 90 miljoner i något statsandelar till den här kommunen. Det som resultat av att statsskulden ska betalas och vi är säkert med i den talkon. Att lova nu för om 2-3 år säga att tyvärr vi har inte pengar, det är att lura folk det. Det börjar bli på tiden att våga prioritera. För några år sedan röstade vi här i samma församling om en konstisbana. Och det var en stor majoritet som ansåg då att vi inte ska ha det. Det blir spännande att se hur den här nya församlingen tycker nu när vi börjar närma oss budens kärna. Jag vill lyfta fram de kvinnor och män som vågar stå för sin åsikt i den här frågan och säga som det är i verkligheten. Jag har fortfarande samma åsikt. Att projektet med konstisbana antecknas hos till kännedom. Det vill säga den flyttas ut ur byggnadsprogrammet och det är mitt förslag. Tack. Jag har ingenting i sakfrågan men fullmäktige Eklöf sa att det var en felaktig handläggning av KD och kommunstyrelsens ordförande att ärendet kom upp till nytt, på nytt. Jag kan bara konstatera att kommunstyrelsens majoritet, och i det här fallet var det en enhällig kommunstyrelse, har enligt kommunallagen rätt att ta upp en fråga hur många gånger de vill. Sittra. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktige. Jag ska inte på något vis ställa mig här och vara figur för de som kämpar hårt för att vi ska ha en konstisbana. Men däremot så tycker jag att jag kan försvara att vi har tagit upp det här på nytt i, precis som KD sa, i kommunstyrelsen. Dels därför att jag minns bra när vi i planeringskommittén var enig om det att förrän styrelsen borde ha fattat sitt avgörande i det här så borde vi ha hört idrottsnämndens och sekreterarens åsikt och liksom också tillika fått information från den arbetsgrupp som finns i jobbar med det här projektet. Att det kom upp så var ju att det lades fram som en avgörande talkoinsats utan det så skulle det vara helt omöjligt. Det som vi fick klart vid informationen och nu efteråt var den möjlighet eller det att det är omöjligt att sära på det här projekten. Vilket vi trodde, som Gudrun Eklöf här sa, att vi hade möjlighet till. Så som jag har uppfattat det så betyder det med all säkerhet om en del av talkoinsatserna lämnar bort. Betyder det att det projektet förfaller och då är inte kommunstyrelsen heller vilja att föra in ens centralidrottsplanen. Det här som en liten förklaring. Ja, replik till Eklöf. Jag tycker det är ganska klart att det är vi som beslutar hur vi prioriterar. Inte kan det ju vara nämnderna som säger att vi tycker si och vi tycker så. Det är ju vi som ska bestämma vad vi bygger och inte bygger. Om vi tycker att ett idrottsprojekt är liksom ett samprojekt. Eller om vi tycker att det är två projekt. Det är vi som säger det. Inte kan det någon annan liksom avgöra det åt oss.
Alltså jag tycker att det här är inte ett sånt faktum som ska ha en avgörande betydelse för ärendets behandling. Snellman, Sixten. Ett ögonblick. Replik åt alla. Herr ordförande, ännu till Gudrun Eklöf här. Det är precis som du säger, kommunstyrelsen har beslutat enhälligt att ta upp det här ärendet. Och i omröstning har man med rösterna 8-3 beslutat föra in. Så att det tog det nog vara precis i samklang, så att vi är helt överens i det här att det är styrelsen som har beslutat så här långt. Och nu är det fullmäktige. Snellman, 16 också. Herr ordförande, bästa fullmäktige. När man ser på det här byggnadsprogrammet som sträcker sig till 1999, så kan vi konstatera att det omspänner ganska många projekt. Och det som är det här, en glädje i det här för oss som satt i skolnämnden och försökte få en jämfördelning under planeperioden på de här olika projekten. För många handlar ju om skolor. Vi har många småskolor och det tycker vi är viktiga att hålla i skick här i Pedersöre. Så vill jag nog ge en eloge åt kommunstyrelsen att man har lyftat fram dem till 95, de här många projekten. Och det är vi ju glada för. Det här byggnadsprogrammet så är på det sättet skolvänligt, det kan man säga. Socialen får också sitt här, förutom om det här brandstationen som också är en annan sak. När de flesta fullmäktigeledamöter prioriterar så är det väl så här att det var skolan, det var socialsidan och det var hälsovården som ansågs viktiga. Och när det här 13:e projektet kom in i sammanhanget så här, så var det till först den enhälliga kommunstyrelsen som hade strukit det, eller det fanns inte alls med. Och plötsligt har vi en enhällig kommunstyrelse som då tycker att det ska vara med igen. Och det här är lite förvånande tycker jag. Och ett resultat också av idrottsföreningarnas aktiva arbete. Och det lyfter jag på hatten för. Nu ska man jobba för sin sak. Men till de här prioriteringarna sen då, så är det ju faktiskt så här att nu hör då konstisen och idrottsbanan till mera fritidssektor i alla fall. Och det som finns i planen inskrivet så tenderar nog att bli verklighet förr eller senare. I det här fallet ska ju faktiskt bli senare, men samtidigt har jag poängterats här många gånger att statens finanser är dåliga. Statsandelarna kommer att dras in. Det nya statsandelssystemet är ett effektivt styrinstrument att strypa pengarna till kommunerna. Och jag upplever det lite så här att det ger lite förhoppningar och eventuellt till och med falska förhoppningar om det här projektet 13 här. Jag och min sida kanske värdesätter det här för gemene man och för gemene mans barn ute i byarna, att det finns då skrinskobanor och fotbollsplaner ute i byarna som vi har faktiskt rätt gott om i det här Pedersöre. Istället för att det här kanske mera riktar sig då åt elitidrotten. Det här framtiden vet vi ju inte så mycket om förstås, även om det här byggnadsprogrammet andas ganska mycket framtidstro sist och slutligen. Men det är klart att i ljuset av det här att vi har ändå 10% arbetslösa och satsar ganska mycket pengar på fritiden i framtiden, så rimmar kanske inte riktigt bra heller inte. Utan den, ska vi säga så här också, att de här nämndernas medel så har ju inte nämnvärt ändrat så mycket från år till år, trots att vi har försökt ha en sån här prioriteringsdiskussion. Det är ju stort sett samma summor, även om de flesta då prioriterar just skola, hälsovård och socialsida. Byggnadsprogrammet är nog skolvänligt här och socialsidan får 10 nya tjänster. Det är mycket fint på det sättet. Anders Engun. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Det jag nu tänker säga med anledning av punkt 13 i byggnadsprogrammet är
till vissa delar en upprepning av det som redan sades under den allmänna debatten här vad gäller budgeten. Men eftersom de fakta jag kommer att påpeka här ligger som grund för mitt ställningstagande till punkt 13 så ber jag om överseende om det blir lite upprepningar. Men den ekonomiska situationen i Finland kan kort sammanfattas på följande sätt. Statsskulden, vi vet att den har vuxit till 312 miljarder mark. Ränteutgifterna, enbart det, uppgår till 12% av de budgeterade utgifterna för landet. Varje finländare har en skuld till staten på 60 000 mark. Utöver eventuella privata skulder. Vi vet att bankkrisen, sviten av den, har drabbat många, också borgenärer. Budgetunderskottet ökar hela tiden. Och arbetslösheten, den är fortfarande hög. Långtidsarbetslösheten utgör en mycket hög procent. Och i synnerhet också ungdomar gör det. Bytesbalansen, den visar överskott. Det har den inte gjort på länge. Och exportindustrin drar. Men likväl så vet vi att det inte riktigt vill bli någon fart på hemmamarknaden. Istället har vi hot om begynnande inflation och stegrade räntekostnader. Vad rör nu det här då? Pedersöre kommun som har ett budgetöverskott, en arbetslöshetsprocent på bara 10%, en kommunal skuldsättning som uppgår till drygt 2000 mark per person. Ja, för 95 så kan vi ännu vara ganska optimistiska när det gäller budgeten. Det har vi hört idag. Men nu är det ju byggnadsprogrammet för de kommande 5 åren som vi ska ta ställning till. Och då blir vi nog tvungna att ta med de statliga finanserna i våra planer om vi ska vara trovärdiga. De utgifter som staten med stor sannolik kommer att minska på mycket snart, det är överföringarna till hushållen och till kommunerna. Statsandelarna minskar. En minskning av överföringarna till hushållen kommer att drabba en barnrik kommun som Pedersöre. Investeringsviljan, den statliga, den ligger nere. Vad det här betyder för de delvis statsfinansierade byggprojekten i kommunens byggnadsprogram, det vet alla. Det skjuts upp och andelarna minskar kanske. Det är de här faktorerna som jag har tagit med i beräkningen när jag har beslutat mig för att inte stödja konsttidsprojektet. Landet har inte råd, kommunen har inte råd. Herr ordförande, jag stöder ledamot Eklövs förslag. Tack. Forsén. Herr ordförande, Gösta Willman och jag är ju ganska olik på ett område. Det som han närmar sig så fjärmar jag mig och är det 50 år. Jag har varit nämnd om att framtiden är svår och vi har sparprogram. Och är ju det här konsttidsprojektet och helheten igenom som vi ska ta ställning till. Och ni har fått utdela ett styrelseprotokoll där det står att Finni har föreslagit och Forsén har understött. Och här stämmer att jag understödde Finnis förslag att vi ska behandla det här idrottscentret som en helhet. Men märk väl, det var det summa som finns i planen redan som ni har 1,5 på 98 och 99. Men jag har upplevt det tidigare nu att det här som idrottsfolk kör fram, kör det hårt och ger man lillfingret så är man där en dag att det går inte att stoppa. Och med den erfarenheten så föreslår jag nu att projekt nummer 13, som vi då föreslog ska heta Susik idrottscentrum, stryks ur denna plan. Det är ju först 98 som är aktuellt och det finns krafter nu som får in den om det visar sig att ekonomin det tillåter. Och för att komma ifrån
är otrevliga att be nu det här beslutet som det står att styrelsen har gjort, så tror jag det här är bästa beslutet vi kan göra idag. Och det kommer nog igen. Och vad vi prioriterar då, så kan vi ta ställning till när det är på följande eller nästföljande år. Tack. Löv. Herr ordförande, bästa fullmäktige. När det gäller en kommunplan så har vi redan hört att det endast för nästa plan i år som är bindande. Alla andra år så gäller de här investeringsprojekten på sätt och vis så är de önskelistor. Fast det är ett uttalat behov som vi som beslutsfattare meddelar. Det här gäller alla år och det vet vi nog alla. Att kniper det och bastryggheten kommer i kläm, så är vi nog villiga att plocka bort vilket investeringsprojekt som helst för att trygga basvården för våra äldre, sjuka och andra. Däremot så tycker jag nog att så länge vi har möjlighet att tänka något sån här visionärt, så måste vi också tänka på kommuninvånarnas livskvalitet. Och därför så innehåller den här kommunplanen investeringar både för utbildning, kultur, idrott, vård och räddning med mera, med mera. Det ska vara heltäckande. Pedersöre är en idrottande kommun. Vi kom underfund med här förra veckan att över hälften av Pedersöres befolkning är direkt eller indirekt engagerad i idrottsrörelsen. Hör till någon förening eller familjemedlem, hör till någon förening. Och det här är en enorm rörelse som engagerar folk. Det ger bänkidrottarna många glädjestunder och det aktiverar ungdomen framför allt. Som har en vettig sysselsättning. Vi vet också att den här sjukligheten och alkoholbruket är lägst här i det här landet jämfört med övriga delar av landet. Där är det förstås ett kristet livssätt och annat som inverkar. Men också idrottsrörelsen har en stor andel i det här. Trots det här, trots att våra idrottsmän har synats så pass mycket som det har synats, så har vi inte någon modern, godkänd arena att utöva flera idrotter på i vår kommun. Konstisen i Kristallen och i Kronoby är obekväm och räcker inte till i dagens läge för juniorverksamhet. Det har jag tagit reda på och fått reda på det. Det är inte, trots ett gott samarbete, så är det inte tillräckliga, åtminstone inte lite på lite längre sikt. Och nu har vi ett läge där idrottsföreningarna i ett par års tid håller varann i hand och gör talkoinsatser för att få ihop pengar till driften. Och har lyckats bra. Vi har mässorna, vi har bingolotto, vi har mycket annat vi sysslar med tillsammans för att verka ihop socialt och för att ge pengar för sin verksamhet. Och just det här att de verkar ihop så skulle ge resultat i en enorm talkoinsats för det här projektet som vi nu har som punkt 13 här. Det är värderat till ungefär 550 000, och det är att beakta. Det är inte många föreningar, många kommuner som skulle kunna ståta med den, en så stor talkoinsats. Och det tror jag lyckas också, för det här är ett verkligt samprojekt. Man har också jämfört här i den här diskussionen med hur ska det här bära sig när det har burit sig i Kristallen och i Kronoby. Då ska vi komma ihåg att här ekonomiska basen blir en helt annan när man inte lånar upp kapital, utan det är samprojekt för kommunen och idrottsföreningarna. Och därför så går inte driften till att betala räntor på samma sätt. Driften av den här konstisen som den har varit tal om, så enligt beräkningar här, det blir ungefär 170 000 mark per säsong. Och då betalar redan idag IFK Lepplax in emot 100 000 mark per säsong. Vi får ett bidrag till, kommunen har betalat bidrag till ishallen i år på 44 000 mark. Det blir också andra hyresintressenter. Så alltså driften skulle, verkligen nettot skulle bli väldigt litet på det här sättet räknat.
Jag ser en satsning i en idrottsanläggning. Inte som en det här farlig satsning och skulle vara i konkurrensförhållande till social- och hälsovårdssatsningar. Utan jag ser det här som en satsning på ungdomen och för framtiden. För att vi ska ha livskvalitet och därmed också friskare kommuninvånare. Jag tycker att vi det här har råd att sätta in det i plan för 98-99. Och som jag redan sa, sen så visar framtiden av hur vi kan verkställa det. Men åtminstone tycker jag vi kan hoppas på det i det här läget. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Kan inte låta bli att lite polemisera om det här ordet har råd. Var går gränsen för att ha råd? Är det så att då vi är skyldig 3000 per capita och måste låna 4 miljoner till och det blir 3400 och så har vi råd att bygga det här idrottsprojektet? Eller är det 1997 då vår kommunalskuld är 0 mark, budgetöverskottet från föregående år är 4 miljoner och vi gräver ner det vid Sursik? Var går gränsen med det där vi har råd? Vi är ute på hal is igen med det här. Och vi har den här samma diskussion varenda gång vi prioriterar. När har vi råd? Och jag har sagt dig många gånger i såna här planer att om man ska säga nej ska man säga strax. För det har en tendens att förverkligas av sig själv. Eller så skapar vi också falska förhoppningar. Och mot bakgrunden av den text som finns här så kanske det är snarare falska förhoppningar vi skapar om vi tar in det i planen. Vi har gott om tid ännu till år 1998 att planera den här situationen. Är kanske lite inflammerad nu, olika åsikter och så vidare. Det här är bara önskelista för framtiden. Därför, för att vi i lugn och ro ska kunna bereda det här ärendet, så understödjer jag förseningsförslag. Eklövs. Wikström. Herr ordförande, först måste jag fråga för att få det helt klart. Har vi den allmänna diskussionen och där ger vi ju inga förslag. Just så. Då vill jag bara säga först här att när det gäller det här byggnadsprogrammet så får man säga att man ser att Pedersöre har vind i seglen, som vi brukar säga. Jag tycker att det är ett bra byggnadsprogram och jag är glad om vi kan genomföra de här projekten som vi har tänkt oss, som vi har på 95. De här andra då, åren så är ju icke bindande. Det som jag kanske då inte är så glad åt, som jag kanske antydde här tidigare, det är ju just den här punkt 13. Men eftersom vi inte ska få ge förslag här ännu, förslagen har kommit och kan säkert få komma på nytt senare, men så vill jag ändå säga det att det är nog viktigt att vi diskuterar det här, som jag sa redan i inledningen. Det är nu som vi ska göra det. Och vi är lite heta på gröten så förslagen kommer direkt, men då vet ju var och en vad man menar åtminstone. Jag behöver inte fundera på vad menar de med det där. Jag tyckte att det som Gudrun Eklöf sa, så blev jag lite förvånad över att hon fick så mycket motstånd. Gudrun var inte med på det där senaste styrelsemötet, men jag var närvarande där. Och jag uttryckte redan på styrelsens möte att jag var förvånad över styrelsens beslut. För det var jag. För att som sades redan här så behandlades det på ett seminarium noggrant och gjordes ett annat beslut. Det som man kanske hänger upp sig på var här att Gudrun Eklöf sa att det var ett felaktigt beslut. Det vet jag inte om jag understryker att det var felaktigt. Och att styrelsen tog upp det. Styrelsen har ju rätt att ta upp vad de vill, men att nog förvånade mig ändå. Det gjorde det. Att man
att man ändrar sig så här radikalt efter påtryckningar, som det också sades att det har varit. Och olika styrelserepresentanter och fullmäktige representanter har blivit behandlade på olika vis. Jag är ingalunda emot idrotten. Absolut inte. Jag tycker att det är bra med idrott. Och det är hälsosamt och det är fostrande. Men jag håller inte riktigt med Per Löv när han säger att vi är villiga att plocka bort vilka projekt som helst om det behövs. Det stämmer nog inte. Det har jag nog sett under mina år som fullmäktige. Det är nog mera så här som jag tror att det var Julfors som sa det, att har vi påbörjat någonting så byggs det nog. Och vi ska inte ge falska förhoppningar. Min goda vän Finne sa så här om det här projektet, att vi ska ta med det i våra drömmar. Det håller jag helt och fullt med om. Det ska vi göra, men vi ska inte ta med det i den här planen. Jag tycker att vi ska ha med det i våra drömmar, och det är väldigt viktigt att vi drömmer. Det är många andra stora män som har sagt I have a dream, jag har en dröm, och den ska vi ha. Men så som diskussionerna har gått både här och i styrelsen, så tycker jag när vi kommer till projektet så ska vi noga överväga om inte vi ska ta bort det ur planen. För jag tror att vi har tid att fundera på det ännu, eftersom investeringarna är också här i planen på 96. Så jag tycker inte att vi behöver springa med hubbo i väggen här. Tack. Om du har konkreta ändringsförslag ytterligare kan det nog ges det, för jag uppfattar det ju som så att vi har ju avslutat budgetbehandlingens allmänna debatt, och här har vi nog samtidigt också tagit de konkreta förslag som har kommit. Det blir onödigt komplicerat att ha två allmän debatter. Det här är ju en sammanblandning. Okej. Om andra konkreta förslag. Ordning och reda ska det vara trots allt. Då föreslår jag att vi låter det här projektet tills vidare behållas i våra drömmar. Konkret, vad var det? Vilka drömmar? Jag understöder Forsens förslag. Forsens drömmar alltså. Replik. Okej. Då fortsätter Volin. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Jag ska nog i stort sett upprepa mig här, men KD sa att man får ju upprepa sanningen. Och jag ska nog desto mer beröra den här formella handläggningen i ge. Jag var tveksam att vi hade upp gärna gång i styrelsen, men hemma nu var så dags till fundera på henne. Det byggnadsprogram som vi ska ta ställning till idag så är omfattande. Det projekt som är inplacerat under 95 vet vi att kommer att förverkligas. Och vi vet då att vi har råd att förverkliga dem. Det gäller då både brandstation och diverse skolsaneringar. Jag vill ge passa på och tack och Pormoboas vägna att vi äntligen får det här skoltats i förverkliga. Och jag tror säkert att Övkén som har kämpat för det så länge vi är med i den här kommunpolitiken drar en lättnadens såk då jag säger att åtminstone det här har fått förverkliga. Beträffande det projekt som finns längre fram i plan så är det fråga om antaganden och eventualiteter. Med hända prioriteringar och fingervisningar från vår sida. Kommunstyrelsen hade sitt ursprungliga förslag till en centralidrottsplanen under åren 98-99 och struts i konstisen. Senare ändra styrelsen som känt sig och beslöt att efter omröstning återplacera konstisen i planen. Sålunda att båda projekten skulle förverkligas samtidigt och under benämningen Husvik idrottscentrum. Visserligen var med brasklappen om ekonomin tillåter. Ja, ska vi benägen till nöjme med i det första beslutet vi hade. Jag är tveksam till båda projekten och jag förstår här att jag ansätts lite idrottsfientlig.
Jag har främst sett den här saken ur en ekonomisk synvinkel. Och jag vill dra likhetstecken mellan omtanke om ekonomin och idrottsfientlighet. Kommer vi att ha romerna frivilliga åtaganden typ dessa i slutet av planperioden? Eller kommer vi till ha fullt show att klara våra lagstadgade skyldigheter? Fortsätter det här relativt skenbart goda ekonomiska situationen som Pedersöre kommun lever i 94 och 95, så har vi nog bra råd att bygga oss ett idrottscentrum, om vi vill. Tyvärr ser jag som många talare ge ett stora hotbilder för den framtida kommunala ekonomiska utvecklingen. Och jag anser det vara felaktigt om vi inte tar detta scenario i beaktande vid uppgörande och byggplanen. Och de signaler den gör. Här talas om falska förhoppningar jag idag och här tror jag vad jag ger. Vem är betjänt av en julklappslist då? Fast den är när jul nu. Och jag noterar att KD också såg dessa framtida hotbilder då talar jag. Jag befarar att staten och rikspolitikerna förhoppningsvis nagang med kraft går in för att sanera det i mitt tycke oerhörda årliga budgetunderskottet. Så kommer en hel del av sparskyldigheter att siffras på kommunen utan att våra lagstadgade skyldigheter samtidigt minskar. Och mot bakgrunden av dessa fakta sia vårt idrottsprojekt. Kommer vi att ha råd att upprätta vår basservice, kommer vi att ha råd att hålla huset vår i den stick som är där idag. Många gånger låter det ju som om vi har fullt show med det. Det skulle vara roligt om jag har fel och kan hända i allt för pessimistisk. Jag noterar att det är nog många av det som har större framtidstro beträffande den kommunala ekonomin i det här församlingen än vad jag har. Och jag har förstått att vår blivande riksdagsman gör här. Till ställna från oss där så kommer han ju till ha möjlighet att påverka hur staten sanerar sitt budgetunderskott utan att minska på statsandelar. Vi har där får ju sitta och ta ställning till facit. Jan Sigur. Helt ansåg åtminstone att jag skriver det här pappret att vi ska förverkliga centralidrottsplanen. Nu var för sena börja trassa till det här scenariot jag tar det där kom med sina förslag. Om vi har ekonomiska förutsättningar och om den inte äventyrar den kommunala servicen vi upprätthåller idag. Och jag tror nästan som en goodwill-gest mot idrottsföreningar att jag vill vidhålla det. Däremot så är allt fortsynnerligen tveksamt i konstisen. Jag vill inte på något sätt neva det här arbetet som idrottsföreningar gör. Jag hyser stor beundran för ditt alkoinsatser som medlemmar i team IFK Läpplas gör. Liksom jag hyser stor beundran för insatser gjorda av medlemmar och entusiaster i andra idrottsföreningar. Men jag vill samtidigt påminna om att det finns en mängd av föreningar, rörelser och organisationer i Pedersöre som bedriver en omfattande frivillig och potalkoinsatser baserad verksamhet till fromma både föräldrar och ungar. Och vill jag påstå, många gånger med små ekonomiska stöd från samhället. Hej väl så ge att han som är nöjd med lite så han ens är bejsna mer. Det här vill jag säga att en enskild förening kan automatiskt inte förutsätta att kommunen ska vara villig att satsa miljonprojekt i anläggningskostnader och befarar jag även kännbara årliga driftskostnader trots det här grannkalkyler vi har fått se. Jag tror inte riktigt helt och hållet på den. Jag tror det just då klart att det här konstisen i huvudsak byggs för det behov som team IFK Läpplas har. Eller vad nytt av den ishockeydrivande föreningen kan tänkas hit i slutet av planperioden. Jag vet talar om att skolväsendet skulle kunna ha nytta av det här. Men tar jag förstått att det här konstisen inte står så väst högt på skolväsendets prioriteringslista. Jag var i diskussionerna tidigare hänvisat till grannkommunerna. Och vi behöver ju nödvändigtvis inte upprepa all misstag som tidigare. Då
Då vi talar om ett frivilligt projekt som detta, här är i högsta grad en prioritering. Här är inte en jämlikhets- eller fördelningsfråga som är en av de här lagstadgade sektorerna, säger jag. Vad vill kommuninvånarna ha? Jag har sagt med att majoriteten av Pedersiboa vill ha konstisen. I det har jag svårt att tro på. Jag är inte ens övertygad om att härte- och idrottsfortse i allmänhet vill ha. I det kommer väl aldrig att få svar på hur många som vill ha vad och på vilka grunder de vill ha. Det skulle dock finnas en möjlighet. Om vi inför nästa kommunalval kan konstatera att vi har några pengar över för frivilliga kommunala åtaganden. Då menar jag inte det här tusenlappar som vi nå där strör över föreningar lite här och där, utan jag tänker på dessa miljonprojekt. Så ska vi i samband med kommunalvalet anordna en folkomröstning. Där invånare får prioritera rangorden vilka fritidsaktiviteter som de anser kommun ska sats på om vi har några pengar. Visar det sig då att kommunens flertal vill ha konstisen, så då ska vi förverkliga och då ska jag och börja arbeta för det. Men visar det sig att få vill ha, så då ska vi begrava. Och tills jag är övertygad om motsatsen så kommer jag till att vara tveksam till konstisens förverkligande i Pedersöre. Och jag ska till sist tillåta mig att travestera Cato den äldre. För övrigt anser jag att vi behöver en konstis i Pedersöre. Ja, herr ordförande, som vi hörde så kan vi ha olika visioner om framtiden och vad vi behöver och vad som är viktigt. Jag är synnerligen förvånad på den här diskussionen som har gått här. Att vi så pessimistiskt kan se framåt i framtiden. Som företagare så vågar jag påstå, med den här inställningen så har jag sträckt händerna för länge sedan. Men jag har inte gjort det. Jag har trott på framtiden. Våga anställa folk. Och mera folk. Och tro ännu framåt. Jag tror nog det enda det som håller oss i liv. Att vi vågar se framåt och ha någonting. Någon morot som vi går till. Jag var glad när vi var här på gruppmöte senast. Vi fick en väldigt bra diskussion. Och vi var eniga här så gott som i gruppen. Långt. Att det här är ett samprojekt som vi ska förverkliga tillsammans. Mellan olika föreningar. Och ingen dömd och ingen glömd. Och vi vet det PR som vi har fått i kommunen av dessa föreningar. Det är inte små pengar. Det är ganska stora pengar. Vi har haft senaste sommaren mässa. Där föreningarna, dessa idrottsföreningar var engagerade också andra föreningar. Vi hade en hästaktion som drog tusentals människor dit. Det här var PR för kommunen. Det här samma människorna de jobbar för vår ungdom. De håller dem igång med vettig sysselsättning. Och det är inte att förakta heller de kyrkliga rörelserna. De också hjälper till att vi har goda ungdomar och medborgare i vår kommun. Kommunen har den närmst lägsta sysselsättningsprocenten vad det gäller arbete. Vi har 10,3% i de arbetslösa. Det är bara Vörå utav 57 kommuner i Vasa län som har en bättre statistik att visa upp. Vi har en låg skuldbörda per capita. Allt det här är väl summa summarum att vi har haft en rätt politik i kommunen. Och så mitt i alltihopa så ska vi som börja splittra upp det här. När vi ändå har det inbakat att om vi har råd så bygger vi. Om vi har råd. Och det är ju våra tjänstemän och ledande som kan räkna ut det här. Om vi har råd eller inte. Det ger sitt förslag. Och att det här bara ska vara en IFK-läpplagssak, det vill jag inte heller godkänna. Det finns många, många andra föreningar som nyttjar den här konstisen. Vi kan gå till Jakobstans i hallen.
Där det kan vara till exempel 2 timmar på eftermiddag, 2 timmar på kväll när det då för flickor som vill ha det här körskrinning och sånt. Det är bandy, ringbandylag. Vi har flera ringbandylag här i Pedersöre kommun från förr idag som nyttjar den här isen. Och jag vill påstå att alla nyttjar den här isen, oberoende vilka föreningar det då gäller. Det har jag kunnat konstatera med mina egna ögon. Jag hoppas att vi idag kan samsas om det här förslag 13, Sursik idrottscenter, som styrelsen har gått ut. Och så gör vi den dagen det beslutet som det fordras. Men för att inte spoilera det här viktiga samarbete som vi har i kommunen för att komma framåt och få dessa talkoinsatser att funktionera. Det är nog den billigaste insatsen vi kan ha då vi inte behöver betala för arbetsinsatsen. Och dessa människor de har ställt upp år ut och år in i olika föreningar med ungdom också. Flickor, att inte glömma. Det här är nog en sak för hela kommunen, det är inte något speciellt för föreningen. Det har kanske fått en felbedömning där vid lag. Och det som vi diskuterade här på gruppmötet, visst fanns det diskussion här, men vi var synnerligen tycker jag eniga när vi gick härifrån. Det ska vi komma ihåg också. Tack. Nu har här förstått att där folk är intresserade av en kaffepaus eftersom vi har hållit på i 2, så jag föreslår nu att vi tar en kaffepaus och det här och samlas 2:30. Alltså det betyder, då ajournerar vi möte för kaffepaus till 2:30. Under fullmäktiges kaffepaus här så kommer vi att samtala lite med några av fullmäktigeledamöterna här. Och vi ska se det ju lite så här ljudfullt och mycket stoj här, men det brukar ju vara så från riksdagscafé också att det är lite ljud och oljud. Det här har jag nu fått Gudrun Eklöf framför mig. Och du var inte riktigt nöjd med det konstisen? Nej, jag tycker inte att vi kan lova att satsa på fritidsanläggningar som höjer vår driftsbudget. Då vi har varit ense om den här frågan under seminarier och många diskussioner i fullmäktige församlingen här under de här senaste tiderna. Så därför förvånar mig det här att ett sådant här projekt seglar upp i det här skedet. Ja, vi ska, det där förstår vi, och det är frågan om rätt så stora kostnader, driftskostnader. Har du något grepp om vad det kan röra sig om i driftskostnader? Man har gett en information om att konstisens driftskostnader per år skulle röra sig på 170 000 mark. Men därtill kommer säkert mera. Mer än det kan jag inte så här i det här sammanhanget säga. Nej, men vi ska, om vi lämnar konstisen ett ögonblick, så ska vi gå in på ett annat område som ligger dig mycket nära till i verkligheten, i sjukvårdssidan. Och då frågar jag, nu vet vi att Östanlid-frågan har varit mycket aktuell. Och vad betyder Östanlid-frågan för vår utveckling av vår sjukvård, så där i stora drag? Östanlid-frågan är en ganska viktig och stor fråga. Där har rehabiliteringen fått en ganska stor bit. Östanlid är också annat än rehabilitering. Men det vill jag säga när det gäller den tunga rehabiliteringen av människor som har varit med om bilolyckor, andra trafikolyckor, hjärnblödningar och andra olycksfallspatienter. Där det fordras riktigt kraftiga insatser som inte våra vanliga rehabiliteringsanstalter typ Norrvalla kan klara av. Då har Östanlid-rehabiliteringarna haft en väldigt stor betydelse, och jag kan säga att jag tror med stor säkerhet att det har gett en stor ekonomisk vinst åt de kommuninvånare som har
kunna få den rehabilitering och kunna återgå till sitt arbete och till ett vanligt liv utan att lämna ligga på någon anstalt. Vad säger du nu om Hapedasöri fullmäktige? Han är liksom gått in för att Östanlid, det är ju mycket frågan om byggnaden Östanlid. Ska det vara kvar eller hur har ni resonerat? Den här frågan har inte diskuterats i fullmäktige i Pedersöre ännu, men att jag hoppas nog att man inte skulle sätta rehabiliteringen upp mot akutsjukvården på det sätt som man kanske nu har gjort. Det var närmast kostnadssidan jag tänkte på om så att folk var rösta, om det betyder att specialistsjukvården eller övrig sjukvårdsverksamhet måste naggas i kanten. Om vi får ett pris på och vad det kostar att hålla Östanlid, men det har vi inte fått, då kan vi ta ställning till det. Och då tror jag att det finns en ganska stor förståelse i Pedersöre för Östanlid sjukhus. Men inte om man måste trappa ner någonting annat istället, då är det svårare. Det är väldigt svårt att prioritera bort sjukdomar, därför att sjukdomar frågar aldrig efter att nu har du fått en sån sjukdom som inte vi kan ha råd att köta och så vidare. Jag vet, man kan inte riktigt delta i den diskussionen överhuvudtaget, därför att vi vet inte vilka sjukdomar vi får. Nej, jag tänker närmast på kostnaden nu mot bakgrunden av att de här senaste åren har då Pedersöre minskat kostnaderna på huvudtiteln, minskat budgeterade medel. Och om man nu bibehåller det på den låga nivån, så då är ju risken att Östanlid tar någonting annat. Mm. Vi har nyligen godkänt en tilläggsbudget på specialsjukvården här i kommunen. Och den summan för specialsjukvården som idag kommer att tas upp i budgeten, så är ett förslag från specialsjukvårdsdistriktet ökat med 1,5 miljoner mark dessutom. Så att vi har ökat faktiskt den här summan för 95. Ja. Jag tänkte på budgeterna bakåt, så tog sig var ju kommunernas krav att 5% ner av lönesumman. Ja, ja, men nu har det ju inte varit det. Nej, utan det har varit noll. Nu. Ja. Plus att vi har då ökat faktiskt på specialsjukvården. Men du tror att Östanlidfrågan inte negativt påverkar varken HVC:s verksamhet eller specialistsjukvården? Nej, jag vill inte se det på det sättet, absolut inte. Därför att HVC:s verksamheten med den stora förebyggande del som där görs inom många, många områden, så den har vi inte heller råd att vara utan, absolut inte. För det är den som sen minskar på kostnader inom specialsjukvården. Så att det är helt nödvändiga båda två. Vi ska hoppas att du har helt rätt. Tack ska du Tack. Ha. Och vi fortsätter vår sändning härifrån kommungården i Bennes och kommunfullmäktiges budgetmöte. Bredvid mig har jag två aktiva inom kultursektorn i Pedersöre, det är Gunnar Andersén och Roger Eriksson. Och biblioteksbudgeten sjunker 1995. Vad säger ni om det? Vad säger du, Gunn? Nu har vi ju inte kommit till detaljbehandlingen av budgeten ännu, så vi vet ju inte hur det går vad gäller kulturnämndens och bibliotekets sektor. Men det tjänstepaket som bibliotekarien då hade utarbetat som kulturnämnden godkände, det fann ju icke understöd i styrelsen. Tjänstepaket gick ut på en omfördelning av de timmarna så att man skulle effektivera ett enkelt arbete. Vi vet att en ordinarie tjänst dras in i Pormo i slutet av 95, och här såg då bibliotekschefen möjligheter att effektivera arbetet genom omfördelning. Men det här fann då icke stöd, och jag tror inte att någon kommer att då försöka ta upp förslaget igen. Istället kan man då fråga sig om biblioteksanslaget är tillräckligt. Ramen var ju nollbudgetering, och det lyckades kulturnämnden mycket väl fylla. Men nu har vi minusförslag helt enkelt, och jag kommer då att föreslå att bokanslaget just kommer att höjas med en ganska marginell summa, men dock. Om ingenting ändras då när det gäller biblioteket, betyder det att biblioteksverksamheten försämras för nästa år? Det tror jag väl inte, men det är klart att behovet av biblioteket är större idag. Vi har en ganska stor arbetslöshet, och bibliotekarierna har ju kunnat notera ett mycket större besöksantal. Boklånen har på ett år, om jag kommer rätt ihåg nu, ökat med cirka 15 000. Och det här förstår ju alla att vad det då betyder av behov.
Och sen är man ju inne i ett intensivt arbete med att föra över böckerna på data, och det där kräver också sin arbetskraft, och jag tror att det är där som man på biblioteket då mest upplever att man inte riktigt hinner med. Det där, en annan sektor som hör till er är Medborgarinstitutet. Hur ser det ut för Medborgarinstitutet nästa år? Jag tycker att det ser bra ut för Medborgarinstitutet. Vi strävar till en högre självförsörjningsgrad, och den här personalutbildningen som vi har haft så har gett ett bra överskott ekonomiskt. Så att jag tror att MI har ett bra verksamhetsår att se fram emot. En sak när det gäller Medborgarinstitutet så är det att avgiften har stigit hela tiden. Vad tycker ni om det? Det finns säkert olika åsikter om det, och diskussionerna har nog gått ganska heta inom nämnden där vi då har kommit fram till kompromissförslag. Men vi kan inte här stå nu och ifrågasätta konsttidsprojektet om man då anser i en annan timme att människor som då är aktiva inom medbestudet ska då få det gratis, så att säga. Utan den här självförsörjningsprincipen måste vi nog då tycka att det är riktigt i det här fallet. Och det är ju framförallt när det gäller de här jumpagrupperna och sånt, där man då har försökt komma så nära självförsörjningsgraden som möjligt. Men vi har nog måste kompromissa i det att vi måste tillåta mindre grupper ute i våra små byar för att verksamheten ska kunna fortsätta. Att inte har vi nått riktigt i målet, men jag tror att inom en 2-3 års period så ska vi nå hög självförsörjningsgrad också där. Men är det så att arbetslösheten avspeglar sig i alla fall i Medborgarinstitutets verksamhet? Det gör det nog, och vi har ju haft väldigt många kurser och många projekt som direkt har riktat sig till arbetslösa, och jag tycker att vi har haft bra god framgång där, och senaste år hade vi ju också den möjligheten att de som då var arbetslösa inte behövde betala någon inskrivningsavgift utan fick gå gratis på kurser i finska och svenska. Och det var också ett mycket bra drag, och vi fick många nya människor med i kursverksamheten som har fortsatt det här året också. Den 1 januari i år så blir Finland medlem i Europeiska unionen. Påverkar det här kulturpolitiken i Pedersöre? Det återstår att se. Jag vet inte om man kan kalla det kulturpolitik, men Medborgarinstitutet är mycket vaket när det gäller att se vilka typer av kurser behöver invånarna i Pedersöre. Redan nu har man kört igång olika utbildningskurser för till exempel jordbrukarna, som ju är i ett verkligt stort behov av utbildning när det gäller blanketter och dylikt. På vilket sätt det annat kommer att påverka det återstår att se. Vad tror Roger? Och det är klart att nykterhetssektorn kommer säkert att få ett ansvar där också när vår alkoholpolitik blir mer fri. Att det är säkert där har vi en del. Och sen tobaksanvändningen också, den nya tobakslagen som träder i kraft som då gäller 18-åringar, så kommer också att leda till att man bör ha mer informationsverksamhet ute i skolorna framförallt. Just det, och nykterhetspolitiken så hör ju också till den stora kulturnämndens uppgifter. Ser ni med oro på den liberalisering av alkoholpolitiken som vi står inför nu? Vi har ju traditionellt haft en väldigt restriktiv politik här i Pedersöre och svenska Österbotten. Gun. Oro är ett för starkt ord, det tror jag inte. Men det gäller att vara uppmärksam på det som sker i Finland och ute i världen. När gränserna öppnas så måste vi också vara medvetna om att det är lättare att komma över saker och ting. Men jag tror nog att vi är beredda att möta de eventuella faror som hotar. Och vi har ju starka rörelser här i vår nejd, framförallt då religiösa rörelser men också andra ideologiska som alltid har arbetat för nykterhet, och jag tror att det där fortfarande är en kraft att räkna med. Är det dags för Pedersöre att säga ja till mellanölet nu? Den frågan ska vi inte ta upp idag. Jag har tidigare varit för, men vi diskuterar inte den idag. Slutligen så får man den känslan av att kultursektorn inte är riktigt lika bra att föra era intressen som inom idrottssektorn. Vad säger ni om det? Vi har inte någon sån där riktigt stark enad rörelse där, utan det är små organisationer och små föreningar som var och en kämpar med sitt frivilliga arbete, precis som Olin var inne på här, och jag tror att där finns en av orsakerna. Idrottssektorn är stark, och när man samarbetar så når man också resultat. Känner ni er diskriminerade jämfört med idrottsrörelsen? Inte på något sätt. Och jag vet inte, det finns också något som heter solidariskt tänkande. Något år så måste man kanske stå tillbaka för andra projekt som är viktiga. Nu vet vi att vi måste satsa på en hel del nya tjänster inom social- och hälsovården. Och det är viktigt i år. Och ett annat år är det kanske kulturnämndens tur. Och med den förhoppningen så ger vi över tillbaka till John Backlund. Jag har fångat Per Löv här i sessionssalen och tar bort möjlighet att dricka kaffe under pausen. Men det där, vi var ju inne på standardfrågan här i
för en stund sedan med Gudrun. Vad tror du om har koncentrerats för mycket till byggnaden östan vid? Den allmänna diskussionen tänker jag på nu både i press och så vidare. Det har väl en sån slagsida att man har inte diskuterat innehållet lika mycket som själva byggnaden och de här omedelbara direkta kostnaderna. Det som man inte har egentligen berört så att det ska ha synats så att allmänheten ska kunna ta del av det. Så det är den eventuella, den troliga samhällsnytta man har med att sätta in rehabilitering i tidigt skede. Och det gäller det ju inte bara Östanlids verksamhet utan det gäller att komma in i rehabilitering i all annan vård så tidigt som möjligt. Det här är viktigt för att få tillbaka funktionsförmåga. Jo, det är säkert. Nå, det där kostnaden som vi nu talar om alltid och i budgetsammanhang i synnerhet. Anser du eller har ni diskuterat i Pedersöris budget så att det ger möjlighet och utrymme för en ökad, om vi inom parentes är ökad kostnad för Östanlid? Det här har diskuterats på det sättet. Det är specialsjukvården har en ram som man får från Pedersöri kommun. Och sen har specialsjukvården sina tjänstemän och sina förtroendemannaorgan som ska fördela den här kakan på ett vettigt sätt så att invånarna får en så bra vård som möjligt. På något djupare plan har man inte diskuterat det här ute i primärkommunerna utan det är primärkommunernas representanter Pedersöri som är med och jag är en av dem och jag har varit med i den här diskussionen. Men det betyder ju i klartext att Pedersöri kommun inte har nu speciellt prioriterat i sin budgetering utan det som du ser är den allmänna och om det då skulle innebära att det skärs någonting bort ifrån specialistsjukvården eller någonting. Ja, det där är, då kommer vi in på just de här substansfrågorna som är viktiga, ja. Och det där det tycker jag det viktiga är att allmänheten vet var det skärs i så fall. Vad det innebär för det servicen om man tar prioriterad in verksamhet framom den andra. Det som höll på att gå lite tokigt här i Östanlidfrågan så det var nog det att besluten skulle tas i en takt där allmänheten inte riktigt visste vad man beslöt om. Man har inte enligt mitt tycke informerat på det sätt så att allmänheten ska ha förstått det. Och därför så har jag varit en av initiativtagarna att begära en utredning om Östanlids nuvarande verksamhet, vad den har gett, vad den har kostat, vad den har gett. En så kallad konsekvensutredning. Och sen en sån där allmän samhällsnyttoutredning, vad ger rehabilitering samhället tillbaka? Att som den är väldigt lönsam, ger miljoner tillbaka på 5-10 års sikt. Så då är det ju någonting vi måste tänka väldigt mycket på, också Östanlids verksamhet. Och sen så ska det också framgå där att om vi ska hålla det kvar i nuvarande form, vad måste vi eventuellt offra? Det här att sätta saker emot varann. Men det ska lyftas fram på det sättet. Och inte som så att det här att vi vet och vi föreslår det här. Vi hoppas att inte någon säger emot. Och det har varit lite för mycket av den stilen också med här. Jo, ska jag säga i synnerhet kommunernas fullmäktige. Där är som du säger, ni har inte penetrerat de här frågorna på djupen. Vad innebär? Och det är ju där som ofta uppstår då en missförstånd att det här betyder konsekvent att nu tar vi bort någonting och nu så vidare. Det är ju farligt. Det är farligt för att vi alla vill vi ju ha allt kvar om vi bara har råd. Det är helt klart och det vet vi också att det här förutom att vi många ömmar för Östanlid vilket är viktigt för att det är en bra kunnig verksamhet vi bedriver där så vet vi nog också att vi ömmar väldigt mycket för att få våra akuta infarkter skötta på så snabbt som möjligt, operationer utförda, barnen skötta Jakobstad istället för Vasa eller Kokkola. Så därför så är den här problematiken inte enkel. Men vi ska väl säga utredningen ska ge Östanlid en ny chans som den höll på att inte få här ett tag. Det skulle vara tacksam. Nu finns ju en hel massa frågor runt det här men vi måste väl koncentrera oss på detta en kort version här. Men du tror inte inom en när framtid nu att sjukvårdssidan är tvungen att banta i sina kostnader så att det skulle inverka menligt för oss vanliga människor? Nej, jag skulle säga att man har visat gott exempel i vår nejd med Jakobstads sjukhus, vår hälsovårdscentral och också centralsjukhuset i Vasa till stora delar att man har kunnat hålla kostnadsutvecklingen i schack, till och med minska ganska rejält utan att säga upp folk. Och det här har vi varit tvingade till. Och man har ju då pressat tagit mera ur personalen, vilket är tungt förstås. Men samtidigt så har man också kommit med nya arbetsrutiner, kortare vårdtider,
poliklinisk verksamhet och så vidare, som en naturlig utveckling och som har varit nog så viktig i det här skedet, och den måste fortsätta. Men du ser inte någon risk att det blir för få som arbetar och får alldeles för tung börda med den här personalpolitiken som har varit bröden av? Det finns den risken, alltså vi har nog kommit till en punkt där vi inte har råd att pressa personalen mera. Det är ett faktum. Ja, vi ska hoppas på det. Tack ska du ha för det. Ja, tack. Om kommunens budgetförslag för nästa år. Vi har två gäster här som har anknytning till skolväsendet. Det är Henrik Sandberg som är skolnämndens ordförande och Torvald Djurfors som förutom att han sitter i fullmäktige också är skolföreståndare. Henrik, skolnämndens budget sjunker nästa år med 4%. Betyder det att ungdomarna inte är värda att satsa på? Nåja, det här beror säkert inte på det, utan det beror på det här med omsen, och jag skulle säga att verksamheten kommer att vara ganska oförändrad. Vi har ju en liten ökning på det här lönerna och det beror på att det här verksamheten ökar på grund av att elevantalet ökar. Så att det är ganska lika som föregående år sist och slutligen. Är Torvald också nöjd? Vi måste säga att vi är nöjda i och med att, som Henrik sa, att lönerna stiger med 600 000. Och det här sänkningen kanske är bara skenbar, för att jag vet att en del av de här utgifterna för fastigheterna har överförts till tekniska sektorn. Så att därför så är den här sänkningen mer skenbar. Utan jag skulle tro att vi kan bibehålla verksamheten. Just det att man har överfört fastighetsförvaltningen till tekniska nämnden, betyder det att man nu avstår från det här decentraliserade och den här lokala förvaltningen när det gäller skolornas utrymme? Nu det här är ju varit en strävan att man ska få all fastighetsförvaltning under en hatt, och i skolnämnden har vi ju varit ganska skeptiska till det här, men vi ska nu se hur det här utvecklar sig. Jag tror nog att ansvaret ändå kommer att vila på direktionen, att det är de som måste säga vad som ska göras och när det ska göras någonting när det gäller underhållet. Och jag tror också att inte kommer skolnämnden att avhända sig rätten att ta åsikter när det gäller det här underhållet. Men vi ska se hur det här faller ut. Det är ett försök. Torvald, om man vill hyra din skola från och med nästa år, ska man vända sig till tekniska nämnden då om man vill ha ett möte där en kväll? Jag skulle säga att enligt det direktiv jag har så kan jag hyra ut skolan och ta en fastställd summa då för en kväll. För att hyra skolan, så att det kan jag nog lova på rak arm att du får hyra skolan också nästa år. I er plan som vi ska söka fram här, så ja, nu har jag inte rätta sidan här, men där säger ni att eleverna ska läras att tala högsvenska, att uttrycka sig på högsvenska. Ska vi kämmas för pedersidialekten? Vi ska inte kämmas för dialekten, men vi kan säga att vi borde utveckla nästan en fyrspråkighet för varje grundskoleelev. Pedersöredialekten, högsvenska, finska och engelska. Det borde alla grundskoleelever vara utrustade med när de går ut nian, att de ska ha förmåga att uttrycka sig på de här fyra språken. Men vi ska klart särskilja den från varandra så att vi inte blandar ihop, utan högsvenska då det är högsvenska och dialekt när det är dialekt i sitt rätta sammanhang. Henrik? Ja, jag tycker att det är viktigt att vi kan prata högsvenska. Förr eller senare i livet så stöter vi på platser där vi måste kunna uttrycka oss på bra svenska, och då är det viktigt att vi lär oss det redan i skolan. Det här utesluter inte att vi använder dialekt i mera informella sammanhang. Tycker du att det är en styrka eller ett handikapp, det här, den här pedersidialekten som vi har? No, det är säkerligen en styrka, och jag ser det inte som något handikapp, men ändå så förespråkar jag att man ska tala högsvenska när man är ut med annat folk, så att säga. Tack. Och den här planen och budgeten som vi nu har, eller planen som spänner 5 år framåt i tiden, och jag har noterat att skolorna har som målsättning att det vid utgången av planperioden ska finnas minst en dator per skola. Verkar inte det här väldigt blygsamt i dagens informationssamhälle? Det gör det. Det är blygsamt, och vi kan säga att på många skolor redan finns datorer, men för att ha en vettig användning av dem så borde man ju ha 10 per skola. Alltså det betyder att om vi tar snittet 20 elever per klass, de skulle kunna samsas 2 om en dator för att kunna ha en vettig användning av den här datorn. Men
Däremot så tror jag att datorn och datorns betydelse så är lite överdramatiserad. Jag är en av de lärare som säger att datorn inte alls är så nödvändig i skolundervisningen. För det första, de flesta elever har datorer hemma. De kan mycket mera på datorer än många lärare kan. Och för det andra, det som de lär sig i skolan gällande datorer, så när de kommer ut i arbetslivet så är det hopplöst föråldrat. Så det är det enda de borde göra i skolan är att komma över den här tröskeln, den här rädslan att använda datorn. Men det har redan dagens ungdomar övervunnit. Det är nog värre med de som är lite äldre. Ser du Henrik på datorn i skolan? No, jag har ungefär samma syn som Torvald. Jag tycker att datorn kommer kraftigare in i högstadiet och där finns det ju en bra beredskap. Och jag tycker, det hindrar ju inte att man har flera datorer i skolorna, men jag tycker att det är en bra målsättning att alla ska ha åtminstone en dator så att man får öva sig. Tack.